Ja men god goddagens och välkommen till prestera mera. Jag får presentera oss den här gången och du är välkommen till vårt Avsnitt 100. Där vi ska lyckas summera alla våra 99 hittills vackra avsnitt. En minut per avsnitt och fort ska det gå. Och vi presenterar oss själva först då. Jag är Mr Tom Ivarsson. av biomedicinaren som försöker utbilda dig inom idrottsprestation och hur man ska prestera lite bättre Yes och jag är Simon och just nu så har vi typ 30 sekunder innan vi ska börja på vårt första avsnitt Alltså det här kommer bli den största prövningen Sedan Vi startade Prestera med Ja vi har ju till och med en klocka här så att vi, vi ska försöka hålla koll på att det här ska ta en minut per avsnitt Ja, så om 15 sekunder så börjar vi med första avsnittet Tommy kommer vara starten, jag kommer vara avslutet och sen så hjälps vi åt Ja, inte konstigt än så så välkommen till avsnitt 100 Så, börjar vi med avsnitt 1. Kokosfett för din prestation. Ja, och vad är kokosfett? Kokosfett, eller MCT-olja, ska vi ändå prata om. Det är medium chain trigly triglycerides, medellånga fettsyror med 8-10 kolenheter per fettsyra. Vilket gör att de är nästan lika små som glukos. Glukos har 6 kolenheter De här har 8 till 10 Ja de är väldigt spännande för de oxideras Parallellt med vårt glukos Och helt enkelt kan verka för en positiv prestation Däremot så har det inte visat sig hjälpa vid just prestation men teorin finns ju ändå där i någorlunda form Ja och vi har ett övertak, ha magmässigt, på runt 30 gram som vi kan få oss innan vi får Magproblem 50% magkrasch efter 30 gram ungefär så att upp till 30 gram kan vi få i oss och sen så ja, kan det hjälpa till att få i energi. Ja, men är det för prestation, men kolhydrater. Avsnitt 2 Train low, compete high. Syftet är helt enkelt Simon. Träna utan energi och tävla med energi. Och vad säger forskningen Tommy? Överlag om vi kollar på stora reviews, en stor i alla fall, så har vi 12 studier som visar negativ effekt. 7 visar ingen effekt alls. Och två visar en positiv effekt. Så utav dessa 21 stycken så är det bara två som är positiva för prestation. Ja, och vad det här betyder är att alltså det, är mycket, det är väldigt hardcore att köra utan kolrater. Men evidensbördan är tunn när det kommer till faktisk prestation. Du blir helt enkelt bra på det du tränar och då kan det vara en given intensitet, en given fart och höga veckovolymer. Men kör du på distanser över två timmar där fettoxidationen blir viktigare och viktigare, den blir viktigare på längre distanser så är det ju faktiskt så att du har en effekt av att faktiskt vara duktig på att använda fett och då kan train low compete high vara ett instrument att använda. Ja, Och vi avslutar. Då går vi in på avsnitt nummer tre, magproblem och löparmage. En klassiker. Ja, Ja, och här har vi helt enkelt eh, när du är ute och springer. Alltså magen börjar väl alltid bråka lite och det är till stor del för att blodtillförseln dras ner fr från magen och går till arbetande muskulatur så magen blir känsligare. Mm. Vi har en överdosering av energivätska. Du får in mer kolhydrater som står på kö i tarmarna, det kan inte tas upp. Och vi har ett bekymmer. Ja, vi har en hel del olika problem här, men vi måste springa in på lösningarna. Så ni som vill veta mer om, om, om magproblemen, ni går in på artikeln. För lösningar, så rabblar vi. Nummer ett, undvik komplex mat. Två, erfarenhet, träna med energi. Tre, Hållning, teknikträning. Fyra. Håll dig hydrerad. Fem. Träna med energi. Igen. Ja. Sju. Energi och vätska tillsammans, sportspecifikt upplägg. Ja. Undvik värktabletter och helt enkelt byt föräldrar, för genetik är en väldigt viktig faktor här. Vi går in på fyran! <laughs> Rödbetsjuice avsnitt 4. I rödbetor har vi den aktiva substansen nitrat. Som omvandlas till nitrit på tungan som sen går in i kroppen och så går den tillbaka runt och blir kväveoxid som i sin tur Vidgar våra blodkärl. Ja, vart finns detta? Vi har det i grönbladiga växter, rabarber, ruccola, spenat också i rödbetor givetvis. Mm, precis, och vad gör detta i kroppen? Det gör att våra kärlväggar snappnar av, alltså kväveoxiden vid vidgar blodkärlen helt enkelt. Mm. Mm. Och vi får också lite lite effektivare mitokondriearbete att man har sett upp mot vad är det 20 effektivare mitokondrier som kostar 5 mindre syre för samma energi hantering mm, och du behöver 5 millimol nitrat, vilket motsvarar i runda slängar en halv liter rödbetsjuice eller eh, till exempel två stycken bitit eller en och en halv deciliter rå koncentrat. 2 till 3 timmar innan start och så låter du bli att spotta. Ja. Avsnitt 5 korttidsfasta. Va? Vad innebär det här nu då? Att det under, du under en given tid skippar alla intag av kalorier. Ja, ingen energi helt enkelt. Du fastar i 24 timmar eller upp till 24 timmar. Mm, och det här är ju porrigt, men vi är ju olika vi människor. Så vi, vi får ju olika typer av signalering utav detta och stimuli. Hur stort? Ja, vissa får upp till 8 gånger högre signalering utav fettenzymer och andra får upp till 100 gånger ökad aktivering av dessa. Mm. Så det är en sjukt stor diff där då. Mm. Eh, men det uppreglerar creatin, eller nej CTP1 Karnitintransferil... Nej 1 <laughs> Som är någon begränsning i det hela ja. Ja. Alltså när det kommer till korttidsfasta så är det intressant för det verkar som att du kan få en fettadaptering och fortfarande vara bra på att förbränna kolhydrater. En win-win! Men det ska användas med omsorg! Ja, då drar ner lite träningskapacitet och återhämtning Ja, vi avslutar och går in på nästa Avsnitt 6, intervju med Mats Grip. Eh, en herre i sina bästa dagar som är en gammal elithandbollsspelare. Han har åkt på all genet genetisk skit nästan. Sveriges snabbaste vrak vill han kalla sig själv för. Han, ja. har, han är diabetiker, allergiker, reumatiker av två former. Men han har en grym inställning. Ja så han är, han är cykel framförallt som han jobbar hårdast med. Han lägger energin, han lägger timmarna på att cykla och han visar att Även om du har lite skrupler och lite problem och lite så här så kan du fortfarande vara en, ja, men en idrottande med ett mål i sikte. Att cykla Vätternrundan eller vad du nu än vill göra. Ja och någonting som jag tog med mig från den intervjun väldigt viktigt var att Han arbetar strategiskt och helt enkelt eh, tar hand om kroppen som diabetiker. Det går att prestera alldeles utmärkt som nerbetiker. Säger jag också som nerbetikern här. Yes! Ja. Då har vi avsnitt nummer sju, ålder och idrottsprestation. Eh, grunden är att vi presterar sämre över ålder i de flesta idrotter. Vår basalmetabolism, basalmetabolism, sjunker ungefär 12 kalorier eh, på en dag då efter 40 år. Så att vi vad blir det då? 240 kalorier mindre förbrukar du per dag som 60 åring versus 40 åring. Ja, inte jättemycket. Det är typ en, en stor ostmacka, men nog så viktigt om för att hålla vikten kanske. Ja Mm. Så att eh, med träning bibehåller eh, syreupptaget även om du är över 60 år har det visat sig i ganska många studier. Ja, att du helt enkelt, du behöver inte, du kan bibehålla prestationen otroligt bra och det som gör att vi blir sämre i till exempel löpning är då Rörlighet i fotleder? Mm, ja, Bland eh, annat. Så att eh, träna upp den. Det var en stor faktor där, vi blir stela. Så träna och håll upp rörligheten mm. och fortsätt träna även när du blir äldre. Ja, och då kan man prestera utmärkt. Avsnitt 8 Polariserad grundträning Vad innebär detta Simon? Oh God damn, det här är en lång räckare. Men vi är snabbare på Vi pratar ofta om fem zoner Men vi bryter ner till tre Lugnt och fint, mellanmjölksträning och högintensivt Och eh, något som man har sett hos elitidrottare är att Ökar man den lågintensiva och polariserar upp det till riktigt intensiva pass Så ger det en förbättrad träningskapacitet så att eh, ha de här intensiva veckorna du kan bland in dem, Du kan ha dem som veckor. Så du kan trycka in extremt höga intensiva pass där det passar. Mm. Och annars skulle du använda ungefär 80-20 regeln som är en grund. Alltså 80 till 90 lugnt och 10-20 ska vara intensivt. Ja, som en liten grundregel är att om du kör över 15 timmar i veckan, 15 procent av kan vara i zon 5. Och kör du över 20 timmar, 10 Så helt enkelt mer lågintensivt ju mer timmar man tränar. Avsnitt 9. Gäll, sporttryck eller bar som energi? Och vad är skillnaden då mellan dessa? Vatten! Så helt enkelt att en sporttryck, alla är ju kolhydratbaserade om det är energibars. Och vi rekommenderar väl framförallt sportdryck till cyklister. Du får vatten och salt samtidigt. Ja. Gäll är ju praktiskt för löpare. Gäll är ju en sporttryck med lite, lite mindre vatten i. Mm, Lättare att få med sig. Mm. Uh, upptagsmässigt, skiljer det någonting? Nej, ingenting mellan gel och sportrik. bars något med det för att det är lite mer mat. Det är fiberinnehåll som gör att och upptaget blir lite långsammare under hela nedbrytningsprocessen. Så i praktiken? Ja, uh, tänk energi och håll energin enkel så minskar du risken för magproblem. Lite och ofta är bättre än mycket och sällan uh, alla vägen mm. Och uh, bars är väl det som mättar också. Så det kan du tänka på om du är hungrig och kör långa cykelpass till exempel. Mm. Och där avslutar vi och går in på nummer? 10 eh, Omega 3 Omega 3, våra fett, fleromättade fettsyror eh, och de som är intressanta är framförallt EPA och DHA Ja och de bildas framförallt utav, eh, de bildas utav ALA, alfa linonensyra och i det animaliska riket så ackumuleras detta över tid till exempel i lax och där kan vi då få ut Omega-3 utav de här två fettsyrorna väldigt hög koncentration. Ja, Så under om man sett det i prestationsstudier så om du under tre veckor konsumerar någonstans mellan 2-3 gram per dag. Så har man hos elitcyklister fått en viddning i blodkärlen på 5,25%. De sänkte sin vilopuls fyra slag i minuten och de kunde prestera ut 10 watt extra i powertester där de trampar ut 430 watt istället för 420 watt då med given kadens och stegintensitet. intensitet. Mm. Och det här är ju givetvis också bra att inte ha året runt oavsett för prestation. Avsnitt 11. Träning i värme. Tada! Vad gör värme för kroppen? Ja, vi får ju lite mindre syre till arbetet med muskulatur och mer till huden för att svalka oss. Mm. Vi har alltså lite sämre bortförsel av våra slagprodukter och sämre laktathantering. Vilket i sin tur ökar trötthet och då central fatigue. Den optimala temperaturen, till exempel för ett maraton, vad är det? Runt 10 till 12 grader. Kanske till med lite ännu lägre om du är riktigt snabb. I lite kanske kan ska ner mot 6-8 grader har jag läst någonstans. Mm. Det går att kila ner sig väldigt effektivt i alla fall men det kräver, kräver lite logistik och planering. Ja och då framförallt vatten och is. Kommer du ihåg vad man skulle göra här nu? Det har både hälla sig över men framförallt. Ja hålla i isen. Ja, och, och dricka den. Slushy till exempel. Funkar alldeles utmärkt för vattenduschad och sånt på Göteborgsvarvet om du springer det Springer någon, tar ta tvättsvampar, en i nacken, en i bröstet och låter liksom Kyla ner huden Ja för jobbigt är inte lika med träningseffekt Och men... torka inte bort svetten från huden <laughs> Okej då Vi kör igen Avsnitt 12 Bikarbonat mm. Bikarbonat är sjukt äckligt men det gör också att vi får Nej vi får, nu ska vi se, jag ska bara hitta den där intensiva arbeten producerar vi laktat, jag hittade lite fel där. Mm. Som sen blir då bikarbonatet, vi kan säga att det är en basisk produkt, det buffrar mjölksyra. Det gör att vi blir lite mer basiska i kroppen istället för den surhet som uppstår när vi presterar hårt. Ja, och det här är vätejonen som är en liten biprodukt av laktatproduceringen och vätejonerna går ihop med bikarbonaten, bildar kolsyra så visar den andas ut som vatten och koldioxid och det är det här som gör att vi får en signal att andas mer frekvent. Bikarbonat gör helt enkelt att vi kan prestera intensivare längre då vi har buffrat bikarbonat i kroppen. Så 0,3 gram per kilo kroppsvikt i tre dagar inför prestation så får du själv kalkulera ut vad det blir i gram. Ja, och vi går in på 13. Våra 12 bästa tips. Eh, nummer 1. Hårt ska vara hårt och lätt ska vara lätt. 1 intervallpass i veckan som en grundregel för prestation. Eh, ha Q. Kyl ner händerna. Jajamensan! Och nummer 4. Använd bikarbonat, akut laddning eller serie. Gå in i artikeln för att läsa mer. Nummer 5. laddning. Vi kommer till den snart, men det är också en väldigt viktig del. 6. Mm, effektivare, effektivare energiintag. Skjut på vägen genom att dricka från start och ha en plan. Nummer 7. Lite MCT-fett, max 30 gram sa vi. Använd det inför prestation. Ja, framförallt kan vara spännande för långa långpass. Så train low, compete high, men gör det smart. Nummer 8. Eh, använd det korttidsfasta, är vår nummer 9-grej. Eh, testa lite då och då för att öka din fettoxidation. 11 mm, eller 10, omega 3. Ja, 3 gram om dagen. Vi har nummer 11 Rödbetsjuice, och 12 Svartvinbärspulver Avsnitt 14 D vitamin Yes och yeah. det får du från både kosten och från solen. Vi har två varianter här. Vi har D2 och D3 D2 är framförallt från vegetabiliska riket och D3 är det vi helst jagar. Det kommer från animaliska källor. Ja, det har bättre upptag och högre biotillgänglighet. Ja, och vi får ju lite olika brister för lite olika anledningar och vi i Norden har framför allt Ja vi har ju, pro... ja, ju... breddgraden som spökar lite grann. Ja. Och... Och vi har vår period mellan vad är det, oktober till april då inte vi kan få solen eh, att göra D-vitamin åt oss. Yes! Oktober till mars till och med. Ja. Ja, men och vi har ett behov utav cirka 2200 eller 2000 internationella enheter. Och det här får vi inte ge oss via kosten varpå en supplementering är ett Ja, isch måste för hälsa och prestation. Ja, men också sett extra, lite extra supplementering också, ökat prestation i riktiga prestationsstudier. Mm. Och avslut. Avsnitt 15. Hur blir du snabbast av med din förkylning? Den du! Dada, här har vi husmorsknep så det bara sjunger om det. Det finns överallt, men vi kommer att ta lite evidensbaserade. Nummer ett. För att undvika förkylning. Eh, k intag direkt efter aktivitet eh, och hålla energibalans. Yep. Vi har D-vitamin, drygt 2000 internationella enheter under vintermånaderna. Ja, vi har protein. BCA har visat sig spara på glutamin som är immunförsvarets viktigaste bränsle. Och nu förkortar vi förloppet om man har blivit det. Ja, då har vi lite lugn zon 1-cirkulation, max 30 minuter. Så verkligen lugn, lugn, lugn. Jag används av feber, annars okej. Okay. Mm. Glutaminsupplementering, 5 gram om dagen direkt efter avslutat pass. Ja, till det här lugna passet. Vi har C-vitamin 1 eh, gram och vitlök och sol, röd solhatt är Kina Ja, och efteråt lite vassleprotein, lite glutamin, zink och C-vitamin. en riktig optikdos dos. den. Avsnitt 16. Vasaloppet med Vasacoachen. Lite mentala tips här då. Så hur ska du göra? Du ska typ visualisera ditt lopp. Är en stor grund från en mental coach. Ja, alltså ladda upp mentalt. Se dig själv vinna. Se dig själv stå på pallen. Skapa positiva bilder i huvudet. Precis. Staka eller fäste? Ja, det beror på kapacitet. Alltså ja, van, vanliga staka. Men ja, alltså har man fäste mycket skönare och har man tid så kan man valla om under vägen. Och kör korta intervaller veckorna inför. Mm, för att så tapera det är, liksom, det är tapering grejen och tillför energi från start. Det klassiskt prestera mera. Mm. Eh, ha koll på ditt upplägg. Eh, mm. ja, ja, precis. Från första minuten liksom. Och, och så, vätska med för den Som sagt, ibland skiter det sig. Vädret bara ja, är elakt mot dig. Men då har lite mentala bilder som hjälper dig att ta dig i mål. 17 sömnbrist eh, en natts dålig sömn verkar inte påverka din prestation signifikant. Eh, men över 60 minuter finns däremot påverkan. Ja, vid konditionsidrott så alltså, finns en större påverkan än vid till alltså, exempel sprint och maxprestation. Och över 60 minuter där i vi aktiviteter över 60 minuter. Ja. Kan du få påverkan av en dålig natts sömn. Mm, och vad är det som påverkas? Det är ju framförallt ditt berömda klot ovanför halsen. Det här huvudet. Så det är vårt fokus, vår förmåga att ta snabba beslut, kanske ta korrekta beslut. Mm. Så hur fixar vi det? Ja, powernap, väldigt effektivt. Och nummer ett skulle vi säga, och det är erfarenhet och förberedelser som gör att du kanske kan slappna av lite bättre. Och hur lång ska en powernap vara? 20-30 minuter. Ja. Jag vill gärna ha en två timmar ungefär. <laughs> det är en femma på lilla visaren. Ja visst. <laughs> Nej, så powernappade igenom i livet. 18 att tänka på vid träning i kyla. Vad har vi där för risker? Mm, framförallt så har vi lite risker för våra senor som är lite styvare. Så när vi väl springer fort och intensivt eller liknande så kan vi öka risken för tendinit och vi har lite andra luftrörsproblem. Ansträngningsastma precis. Ja, där har vi också. Inflammationsrisk i luftrören. Mycket kall luft retar och irriterar luftrören. Det är också torr luft så vi får lite fukt ner. Så att vi mm. kan skapa lite inflammation där då. Så hur ska vi göra för att lösa detta bekymmer? Ja, alltså helt enkelt klä eh, extremiteter varmt Alltså värma upp senor och skydda dem lite extra. Och när det kommer till andning och liknande, ja, träna inomhus eller använd olika typer av andningsredskap. Lungplus eller liknande. De här äckliga maskerna som är helt fulla med slem efter en stund. Dem ska de här... man koka eller slänga. <laughs> ja, ja. Ehh, en well, riktig snuskburk. Det funkar väldigt bra så att, eh, ja, det är ja. väl en rekommendation. Oh, vi är så jävla grymma vi. Avsnitt något annat nu. No? Avsnitt 20. Styrketräning då för uthållighetsidrottare. Eh, väldigt viktig sektion. Eh, man ska vara i, i relation till den vanliga träningen, alltså som ett supplement, inte ett fokusträning för dig som uthållighetsidrottare. Och har vi också förbättrad rörelseekonomi? När styrka adderas till träningen. Alltså det är väl en stor vinst i sig då. Du blir ju stabilare i höften. Du springer effektivare, du får mindre vertikalt gungande i löpning. Mm. Du blir helt enkelt stabilare i ditt löpsteg. Det som är viktigast är framförallt tung styrketräning. Det är det som har visat sig mest effektfullt. När det kommer in på säsong, använd plyometri och till exempel sprint. Där du kan få absolut liknande effekter och kanske till och med bättre för att det blir mer likt din rörelse. Ja, riktigt intensiv sprint och sånt, det är ju nästan styrka, alltså det är ju rob träning som går mot styrke delar det där. Det vi kan faktiskt ta en liten, liten så här en här här nu, för att alltså avsnitt 19 har försvunnit. Jaha? Så där, vi är på avsnitt 20 här nu. Så, vad gjorde vi med 19 då? Ja, jag glömde nog lägga in nu. Ah, okay. Så nu har vi 55 minuter. Alltså allihopa ni som lyssnar nu, andas, andas. Vi vet Nej. att det här är tufft, men vet vad? Ni har, ni har möjlighet att pausa. Det har inte vi. Nej, det var, nu rullar tiden. Nu rullar tiden. Det här under är svinkul. Under tiden ska jag leta upp så avsnitt 19 och se vad det är. Vi kan ju ta den på slutet. Ja, det kan vi ha. Det här kan ju bli det roligaste, nummer 19. Vi, vi har, vi har seriöst nio avsnitt. Vi lyckas slarva bort det ah, <laughs> Det är ja, mitt. Ja. Om 30 sekunder så kommer vi gå in på nästa avsnitt. Så fortsätt hyperventilera, in med syret. Buffra bikarbonaten. Visste ni förresten att, jag tror det var 5000 millimol som njurarna återfiltrerade utav bikarbonat. Jag har jättebra linje här. Nu. Nummer 18, 19, alltså, var kila? 24, okay, var Okej men 19 var helt konstigt. Vad fan är, det är något annat som är fel här. Styrketräning. Du, nu kör vi. Vi är på. Avsnitt 21 eh, Intervju med doktor Haneke Born En doktor inom idrottsfysiologi med specialistinriktning mot Substratmetabolism Ja och, och vi grädde lite grann i hennes hjärna över framförallt olika strategier att träna low och vad säger forskningen kring detta? Och vi pratar lite grann om bland annat dubbla träningspass Sova lågt och hon belyste det viktiga att tänka på just den här cost-benefit-ration Att signalering är inte samma sak som prestationsförändring positivt Utan helt enkelt Våga ja. som ut! Och titta på det du ska vara bra på, tänk bortom signaleringen verkligen Det är en del i det hela men det får inte bli fokus Nej Och så bli duktig på att utvärdera problem som du kan träna bort där då ja, Till exempel, mycket du kanske svettas mycket, du kanske får magproblem Hur kan vi lösa dessa utmaningar? Ja så en väldigt, väldigt intressant intervju. Gå in och lyssna på henne igen. Eh, en liten idol. Ja, en liten nörd. Mm. 22 om Sverige trampet. Simons paddling eller inte cykling menar jag. Vad gjorde du där? Det kändes som en paddling helt klart. Det här var inför Sverige trampet. Vi gick in lite grann på varför och hur det kommer gå till. Jag skulle cykla från norra Sverige till södra Sverige på bara vatten och mineraler och det gick ju alldeles utmärkt. Och vi gjorde detta för Viskogen och Agroforestry. Och det är, Anledningen till det var för att det är galet bra att lyfta upp någonting för miljön. Det är något som vi brinner väldigt mycket för, jag och Tommy. Och agroforestry är eh, intressant för att det är inte bara planterar trä utan handlar om att hjälpa bönder och samhällen att bli självförsörjande och verka för ett hållbart jordbruk. Så Kopplingen Viskogens sverigetrampet är helt enkelt att ja, kunskap förändrar. Allt. Så allt. Och så vi, vi gav dem hjälp till självhjälp, kan man väl kalla det. Ja, och det är samma sak med Sverigetrampet. Med kunskap kan du göra mycket, mycket mer för jag har inte, ingen elitrottare på något så sätt. Lyssna på den. 23 antioxidanter och vitaminer. Bra eller dåligt, Simon? Ja, alltså när det kommer till prestation eller långvarig träningseffekt. Ja, ah, det är kast Men det finns lite varianter här. Men vad gör det framförallt i kroppen? Ja, det har, vi har ju fria radikaler som uppstår när vi andas mycket, det är mycket syre i kroppen och det, och det här syret det bryter ner celler. Alltså och celler. Och det skapar en signalering som gör att vi ska, bli, vi ska reparera oss själva och bli bättre på det vi just blev nybrytna från. Vi kör hårt och så blir vi bättre på det. Mm. Eh, om vi då tillför massa antioxidanter så hämmar vi lite av kroppens egna förmåga att hantera det här. Vi hämmar mitokondribiogenet bland annat, kroppens mm. egna förmåga att skapa mer mitokondrier. Ja, så det verkar inget positivt det här helt enkelt. Men det grejen är, Det här är vid externa intag. För att kunna få i det via till exempel rödvin så behöver man dricka 20 liter. Så det är helt enkelt i pillerform. Ja. Ah, var inte rädd för frukten. Nej, och det kan passa i vissa delar i träningen när du behöver snabb återhämtning. Men överlag skippa. Ja, och där fick Tommy avsluta. Skitunge! 24! Smärta från skitungen här <laughs> nu då. Ja, visst. go! Idrottare blir bättre och bättre på att acceptera smärta med tiden. Du lär dig och blockar bort huvudet. Ja precis, och däremot så finns det också idrottare som tar smärtstillande för att prestera hårdare. Inget rekommenderar, men det funkar. Däremot som sagt inget vi rekommenderar. Nej, men mer praktiska tips är att lura hjärnan lite och då kan du till exempel hålla i en iskall sak, alltså i en frusen flaska, för att döva smärtan. Mm. Vi kan inta koffein vilket är en väldigt, väldigt stor klassiker. Det hjälper oss att pusha lite extra. Men vi har också det, lite mer filmjörksvägen. Ja den mentala träningen. Det vi var inne på lite med Vasacoachen innan. Ja. Alltså du lär dig och du blir bättre på att acceptera smärtan. Alltså, ja. du lär dig att se det som att det inte är döden utan det är bara lite ont. Ja precis. Se det för sin helhet och vi stänger smärtan och vi går in på Avsnitt 25, kramp. Varför får vi den här skiten? Ja, Framförallt så har vi två primära samband Ett, du tävlar högintensivt och två, du har genetik för att krampa Sorry Och det här är ju en liten imbalans mellan två organ. Vi ska inte gå in i allt för djupt Men Golgi får musklerna att slappna av och muskelspindeln får musklerna att spännas Och för att starta om det här systemet så gör man man stretchar ja. för det har blivit en balans i systemet helt enkelt så då kan vi stretcha ungefär en ja, men tills vi släpper eh, ja. 20 30 sekunder någonstans där. Mm, sen kan man ofta hålla på en liten stund till, men det finns lite ny forskning. Här är kul. Ja, och det kommer vi komma in ett senare avsnitt också, men det finns lite jonkanaler som man forskar på ja. eh, som kan som vi kan påverka de här kanalerna då. Det kan göra att klampen också släpper mm. eh, och då kan till exempel starka kryddor vara en bra idé. Det finns en shot som heter hot shot som du kan googla upp. Mm. Inte den med Galliano och kaffe. Nej. Så vi kommer komma in på det här i ett senare avsnitt, men vi går in på nästa. Avsnitt 26 med vår kära Alexander Wetterhall, proffscyklisten. Ja. Han är från Skara eller Skarabo. Skara cykelgymnasium. Han ja. började det som 16 åring. Är det så han har Nej det är nog fan hela <laughs> aning <laughs> eh. Han kör bara ett pass men han är väldigt effektiv och får ihop ungefär 950 timmar per år. Vilket är helt galet egentligen. De senaste sju åren har han haft en otrolig kontinuitet. Men det är ju proffscykeln som ligger där runt om sina 1000 timmar per år. Så det är mm. ju, ja Precis. Men han har prioritet med styrketräningen ja. Kan vi också värt att nämna vill, Om det innebär att han inte kör någon, det tror jag inte. Han kör säkert något pass i ha, veckan. Han har ju framförallt styrketräning i cykeln Tuffa, tuffa, tuffa intervallpass. Om man säger så här hans testbacke är över 7 minuter. Han trycker 454 watt eller han har gjort det? Det är styrka. Och han har ju garanterat då över 400 watt på en 20 minutare FTP. Ja men. Det är ingen tvekan om saken. Så det är en stark kille. Men vi avslutar Wetterhall med att Avsnitt 27 lite frågor. Nu var du bra tjötig så nu svarar vi på dina frågor. Ha? Alternativträning, bra eller dåligt? Ja, mycket bra, men det kan bli för mycket av det roliga. Um, löpare bör använda cykel mer som alternativträning, har jag, bruk brukar jag säga. Men om man är proffsidrottare och cyklist, bör man då springa och köra mycket rullskidor? Ja, kanske inte. <laughs> kanske inte. Men däremot kontinuitet är awesome. Så. Och eh, nikotin och prestation, hur funkar den här eh, go'ingen? Vi pratar om detta för att det var en kille som, jag tycker om snus mm, Det finns, inga, sklen, finns inga studier på just snus Däremot så hjälper nikotin med prestation eh, Det uppreglerar blodcirkulation, Ökar lipolys och ökar adrenalin och noradrenalin Men vi kan inte rekommendera folk att ta nikotin givetvis. Nej, det är ju Men, drog som äh, är beroende Framkallande Ja, så att eh, hellre använd lite andra förberedelser för att prestera bättre Mm -hmm. vi, går in, vi går in på avsnitt 28. Bli tävlingsklar på en månad ja. Eh, ja. Då är syftet att jag att bli tävlingsklar med den nutritionella biten Och då handlar det framförallt om att efter en månads tid så har man sett att man kan lära sig att oxidera Mer av den energin man intar En förändring på 16 vid, Trots väldigt små doser Så har man sett ett, ett kraftigt ökad, ökat nyttjande Och så Hur du, gör man detta då? Du tränar med sporttryck och nutrition. Du tränar med mycket koreoter på minst två pass per vecka i en månad. Då. Mm. Och så låter du gärna något pass vara lite intensivare så gör du det mer tävlingsspecifikt helt enkelt. Så du vet hur din mage fungerar även när pulsen är hög och farten är hög. Ja, och det här menas även liksom att alltså, väg dig före och efter passet. Kolla vad är ditt vikttapp och hur mycket svettas du ut helt enkelt. Och vilken energisammansättning klarar din mage av. Successivt kommer du kunna skruva upp detta. Och det här är vad det innebär att bli nutritionellt tävlingsredo. Avsnitt 29 intervju med Thomas Löfqvist, den förrätta detta proffscyklisten. Oh. Han var ju eh, lite bättre än Wetterhall för han tränar faktiskt 50 timmar mer. Ja, 1000 till 1100 timmar per år. Eh, vilket som krävs för att ligga i World Tour. Mm. Eh, hans träningsfilosofi, hur ser denna ut? Ja, alltså vi snackade en hel del om det och han sa att han plockar russinen ur kakan nu många tips eh, lite här och var. Men framförallt hjulet är runt. Du måste träna hårt. Du måste träna lugnt och ju mer du tränar ju mindre hårt kan du träna. Låter alltså, lite polariserat. Ja, och det handlar helt enkelt om att för att kunna trycka tuffa hårda watt över 20 minuter så måste man vara fräsch inför de passen. Lite spännande info. Låtas. Han hade en toppfart som han varit på något lopp, 120 km i timmen. Ja. Var han uppe i på cykeln och lugnade med en klunga tätt, tätt packat i utförsbacke. Ja, fy fan. På Tempo-SM så hade han 420 watt över en timme på 72 kg. Sug på den du! Ja, ja det var väl det. Ja visst Avsnitt 30. Doping inom uthållighetsidrott. Han var att Vi går in på det efter honom. Vi insinuerar inte att han är dopad. Han är kung, Thomas. Inom triathlon så är det flest som dopar sig. Nu är det mycket age group Och Då var det en studie som har publicerats nu att det var 13% använder någon form av doping. Och då pratar vi inte bara test utan helt enkelt förbjudna substanser. Det var på nästan 3000 triathleter. Oh. Inom cykel så är det ungefär 1-2%. Jag tror jag var mycket för att det har varit hårdare reglerat där i mer tester. Det har, varit, det har fått en så här dålig stämpel i cyklingen så de testar hårdare. Ja, Friidrott, lite svårt att säga. Men en 1,3,3 procent. Här har vi frisk och svettig där många eh, heter det, gymmare går in under. Ja. Skidor. Och så har vi skidor då 1,5 procent. Ja. Eh, så det finns där också ungefär samma som i cykel eh, mm. i det, det spannet. Så givetvis doping är ett problem men man måste väl vara upp med en positiv. Det blir bättre och bättre. Nummer 31 Göteborgsvarvet. Yeah. Här har vi då den snabbaste tiden, Rickard Mengik från 2016 5935 Vilket är vidrigt snabbt! Och på damernas sida, Viola jepp Chumba, Är På 10801 mm. Inför start! Ja. Gå och bajsa! Ja, gå bajsa ska du se att du släpper! <laughs> och ha vana kläder på dig, alltså var, var bekväm och var i bra mode när du startar Och håll den fart! Som motsvarar cirka 85 av maxpuls. Med yep. rekommendation. Mm. Och försök att få i dig en halv liter vätska per timme. All vätska räknas. El, sportdryck, vatten på och så vidare. Och eh, runt 90 gram kardiatron per timme. Vilket är rekommendationen om du springer över två timmar men du kan försöka det även om du kommer in på en kortare tid. Yes! Använd mjuk och skön armpendling och helt enkelt kyl ner kroppen för det kommer att bli varmt. Ja, ta, ta duscharna, ta svamparna uppe vid Poseidon, tryck in dem i nacke, bröst etc. Ja, och njut, för Göteborgsvarvet är en folkfest mer än att ja. springa fort nödvändigtvis nummer 32, vår kära energikalkylator. Aha, här går vi in och har lite kul! Ja, här har vi massa formler. Vi har själv pyntat ihop den baserat på forskning inom, inom idrott då här så att den eh, tar hänsyn till kön, ålder, vikt, längd och maxpuls. Du matar in den här datan och sen beräknar den helt enkelt mängden koldioxiddata eh, versus fett som du använder vid olika intensiteter. Samma test som du gör när du gör ett RQ-test på ett testlab. fast den här gör det rent teoretiskt då, baserat på samma forskning. Mm. Och det finns även lite avdrag för till exempel drafting om man kör cykel Och även för simning Och, eller för simning. och ska vi ge en stor Eloge någon om det här så är det... Vår käre kodapa, Erik Arenhill som ja. har, Han har kodat ihop den. Vi står för forskningen, kastar allting på honom Här är siffrorna och han knappar kort. Han får det här att bli virtuellt och roligt för dig att sitta och dra i Så en kung, tack så mycket Erik! och käre ölänning Vi går in på nästa avsnitt Avsnitt 33 svartvinbärspulver. Yes. Här är is the shit 6 gram om dagen varje dag i en vecka, alltså 7 dagar har visats i studier leda till en 10 ökad prestation. Mm. Och det funkar lite grann som Omega 3 kan man väl säga att det minskar motståndet i blodbanan, kanske på ett annat, in, eh, på ett annat sätt. 16 efter intag och eh, eller framförallt det ska vara 6 gram svartvinbärspulver dag i en vecka. Ja och så har vi en annan studie som tog svartvinbärsextrakt och de ökade sin prestation 10,6% Och de ökade också fettoxidation Vid 55, 45 och 65% av vo 2 Max Långdistansfart alltså mm. Så ökades fettoxidationen några seger i alla fall. Antagligen bara för att själva minskat motstånd och i sin tur är lägre relativ vo 2 Max antar jag. Förmodligen ja. ja. Då kan ju kroppen använda mer fett så du sparar på glykogenet. Oh, så spännande spännande, gå in och läs artikeln! Ja. Vi går in på nästa Avsnitt 34 Elektrolyter, saltersättning Under aktivitet så kan vi förlora så mycket som en 4-5 liter under ett maraton. Vi kan lätt svettas ut 1 till liter i timmen Svetten kyler ner oss, den lägger sig på huden Svetten värms upp av hudens kroppsvärme och vattnet avdunstar och transporterar därmed med sig energin bort från kroppen. Mm. Och det, I svettet så förlorar vi en hel del mineraler och i snitt så innebär det per liter ja, 900 milligram natrium 200 mg kalium runt 20 mg kalcium och 1,5 mg milligram magnesium. Så det, inte, så det är inte jättemycket magnesium faktiskt om man ska kolla rent statistiskt. Nej, vi har väl inga rapporterade fall från att folk blivit dåliga eller åkt in till sjukan för att de har fått i sig för mycket salt under aktivitet. Däremot åt andra hållet, att du har hyponatremi, för mycket vatten, för lite salt. Ja, så upp med saltet, in med vätskan, försök att hålla balans. 2% är inte fel, men över det, Ja, försök undvik. Nummer 35, kolhydratladdning. Du kan lagra cirkus Ett 400 gram glykogen i musklerna. Och, och ytterligare cirka 100 i leven. Och detta håller dig igång i ungefär mellan 60 till 90 minuter sen börjar du få en så sänkning som är så stor att du faktiskt upplever en trötthet. Mm. Eh, och vi har upplevt och vi har också i, på studier på möss dock bara en, mellan en 40 till 60 procentig eh, tömning av hjärnglykogendepåerna vilket man tror då kan vara en delvis förklaring till den centrala tröttheten som du kan få vid långpass. Mm. Det är lite grann så här man faktiskt tror att fruktos arbetar i och med att det görs om till glukos eh, i levern och då kanske hjälper levern att uppreglera eh, det som hjärnan vill nyttja. Mm. Så du äter ungefär 8 till 10 gram kolhydrater varje dag i 2 till 3 dagar. Du kan också trycka in ungefär 20 gram kreatin men det kommer vi till i ett annat avsnitt. Jajamensan och där var den klar, vi går in på nästa. 36! Vätternrundan, energiförbrukning där under. Där har vi ungefär 850 kalorier i timmen. Om du ligger runt 25 km i timmen. Mm. Eh. Ligger du på rulle så sparar du en jäkla massa energi och helt enkelt kan trycka mindre watt och åka fortare till och med. Eh, mellan 20 och 40 och. och här har vi en praktisk där med de här 10 gram per kilo kroppsvikt i coratladdning. Vad det skulle motsvara för en 80 kilos person så motsvarar det 36 bananer, oh my God. eller 1 kilo honung, eller 8 kilo havregrynsgröt, eller 2,9 kilo kokt pasta. är ja! Och om du är koloträdd. Ja, Då blir det istället 6,2 kilo valnötter 47 kilo avokado eller 67 kilo bianäsås. Ja. Så det här med eh, att man gör av energi, inga konstigheter. Eh, ja. Så ladda upp det innan, förbruka energi under och eh, sikta på 68 eller så vätska i timman. och eh, runt 90 gram kålrotter i timmen. Och där går vi in på nästa avsnitt 37 naturliga prestationshöjare. Ja, yeah. så när det är sju dagar kvar. Omega 3 sänk förbrukning. Sen har vi svart vinbärspulver, 6 gram per dag. När det är 3 dagar kvar. Ja, yeah. och det leder till 20% procent mindre laktat. 3 eh, dagar kvar. Ja. Bikarbonat 0,4 gram per kilo kroppsvikt och dag eh, och sista dagen av morgonen där då så kör du 0,2 gram per kilo kroppsvikt. Leder till 10 till procent bättre prestation över en timma. Mm. Kolhydrater 10 gram per kilo och dag i de sista tre dagarna Även här 10, 60 10 ökad prestation Ja 2 till 3 timmar kvar då, vad gör vi då? Ja, vi tar två stycken biter eller, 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 eller en halv lite rå vilket ger en hel del nitrat Ja och det leder till 10-15 ökat blodflöde Vi kan ta 70-80 gram mörk choklad vilket också ökar vårt blodflöde eller koffein 3 6 milligram per kilo kroppsvikt 40 minuter innan, 3 till 4 ökad prestation. Sen givetvis en massa sportdryck. Men vi är klara! Vi måste ju på nästa! Nummer 38. Förstå forskningen. Ja, Det här är ett komplext område. Studier är svårt att läsa och det kräver metodiska undersökningar för att kunna få fram vad som egentligen har en påverkan på det man vill studera. Så alltså det är en, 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 en hel en metodik när man bara försöker utsluta felkällor och forskningen i sig försöker hela tiden motbevisa sig själv. Mm. Man ställer upp vad som kallas en nollhypotes där man säger att det här kan ju omöjligtvis stämma och så gör man en massa experiment för att försöka att motbevisa sig själv. Mm. Lyckas man inte motbevisa sig själv så anser man att det är sant. Ja, och man, man pratar ofta om att man letar efter kausalitet, orsak, verkan, samband och det fina med forskningen är att ett negativt resultat är ett resultat! -da -da! Det måste vara replikerbart, studien, allting ska stå, det ska kunna göras av vilken forskare som helst i ett senare läge. Och ja, det finns alltid ett konflikt av intresse, inte alltid, men om finns det så ska det stå med. Det är viktigt. Ja, och vi går in på nästa avsnitt. Som är 39 med Fredrik Bäcksson En intervju, våran före detta proffsseglare i M32 hette det. Han gjorde en OS-satsning fram till och med 2012 som inte gick riktigt hela vägen och salade då det året om till triatlon. Ja, och det var 2013 som han hade sitt första år som fokus där. 2014 försvann det helt och hållet. Han hade astma. Han hade problem med mögel i väggen kommer jag ihåg. Ja. Sen gjorde han en comeback 2015. Väldigt jobbig start. Ja, det börjar med lite skit där. Men ligger på 10-15 timmars träning i veckan. 2015-16 tog han SM-guld i Duathlon. Och, han tog också guld eller SM guld i medeldistans på det och 16 samt mm. ett silver nu 2017. Ja precis. Han fokuserar väldigt mycket på kvaliteträning och det är helt enkelt då både intervaller, trösklar och ja, specifika långpass. He get things done. He things done och vi avslutar Freddan med att gå in på nästa. Nummer 40 optimerad återhämtning. Ja, efter passet 60 gram kolhydrater och 20 gram fullvärdigt protein ihop med en halv till en liter vatten. Sen det här är direkt efteråt inom 30 till 60 minuter. Sen en större måltid inom två timmar. Mm. Har vi en kort återhämtning på max 8 timmar så håll 60 till 70 gram kolhydrater och 20 gram, och 20 gram protein per timme fram till nästa pass. När det kommer till att verkligen dunka på med återhämtningskapacitet. Ja, och är det längre återhämtningstid på det så det räcker det egentligen med den stora måltiden. Här kan du också då trycka in 5 x 5 gram kreatin, alltså 25 gram kreatin som du fördelar under dagen innan samt samt direkt efter loppet. Har visat öka glykogen med upp till 80 mm, Ät ordentligt för att minska risken för sleep latency, alltså helt enkelt att som är svårt att somna och antioxidanter. Ja, lägre träningseffekt men bättre på återhämtningen. Ja, man måste se det i ett stort perspektiv. Vi går in på 41 Ironman, uppladdning energiförbrukning under en sådan? Ja, och här har vi det. Vi, om man omsatte 850 kalorier under cyklingen så omsätter man här 750 när man simmar. Och sen är vi ute på cykeln igen och då är vi tillbaka på 850 kalorier per ja. timme. Upp mot 1300 kalorier i timmen mm. i 40 knyck då. Så det är, det är under korta perioder du kan förbruka extremt mycket. Ja, det här har ju väldigt mycket att på hur är och du är. Ja, och och vilken kroppsvikt, en sån givetvis. Ja. Ja, men det kostar energi att ligga på topp. Sen går du in på löpet. Där räknar man på 13 till 15 kalorier per kilo kroppsvikt. Därför är kroppsvikt en väldigt viktig då, en ja. lättare kropp kostar mindre energi att flytta framåt. Totalt så har vi 8000 kalorier på 10 timmar för en 60 kilo kvinna och för en man. Ja, 10 000 kalorier. Ja, det här är helt enkelt jobbet att energikompensera för, så energi från start. Och ja, lycka till allihopa! Vi går in på avsnitt... 42, intervju med Rika Larsén. Han har tränat cykel, han har cyklat sedan 15-16 års ålder. körde i juniorlandslag i elitklass där då, hade tidigare ett kontrakt med Sprocket, ett kontinentallag, 2010. Eh, där det fick han tvar eh, så han höll upp ett par år eh, och återkom 2012 igen i full kareta. Ja, och han är inne på det här 90-10, lugnt versus hårt och han kör ungefär 20 timmar i veckan. Alltså tänker att två timmar kan vara mycket kvalitet där det finns intervaller och trösklar, inte bara fyra utan allting som är intensivt är de här 10 procenten Vad har han åstadkommit? Förra året tog han SM guld i linjelopp året före det är SM silver. Ingen som minns? Nej, ingen som minns. Han <laughs> tränar på watt framför allt watt i relation till upplevd ansträngning. Så han har båda som mätinstrument. Hur jobbigt är det här och vilken på och så anpassar han intensiteten. Mm. Larsén är en kunglig cyklist och vi går in på nästa. 43 intervaller. När ska du köra dem och hur? Ration mellan träning och vila bör vara 1 till 1 eller därunder. Alltså ja. vila aldrig längre än vad du kör i intervallen. Precis, så kör du 30-30 sekunder så är det helt enkelt vila 30 sekunder om du kör 30 sekunder. Men kör du 4 minuter då kan man gå ner till mellan 2 och 3 minuter vila. Kör du 20 minuter, ja du ska inte vila 20 minuter. Kanske vila mellan 3 och 5 beroende på intensitet. Så ju längre duration på intervallerna desto lägre vila i relation till hur länge du har tagit i. Och varför? Det handlar egentligen om att efter, efter 3 minuter så har du kommit tillbaka 90 95 procent utav den syremättnaden i kroppen. Det behövs helt enkelt inte mer för att kunna prestera ordentligt. Nej. Så en 1 till 3 ratio, träning till vila, eh, verkar vara effektivast. Hmm. Eh, vad man har sett här då. Är du sliten i huvudet kan det vara vettigt att köra lite längre intervaller på lite lägre mm. intensitet. Mm. Volym är viktigt. En två intervaller varje vecka, året om. Hmm. Vi går in på nästa. 44 kompressionsstrumpor. Har väl ingen bevisad effekt på prestation i sig, men kan hjälpa lite med löpekonomi och löpkänsla. Mm. Att du känner din vadrigt steg lite effektivare. Ja precis, precis. Kan ju däremot hjälpa till med upplevd träningsverk hos deltagare, framförallt efter tuffare, intensivare träningspass till exempel, 10 km löpning. Kan också under resor och sånt när du sitter mycket hjälpa till med det venösa återflödet. Vilket ska vara bra att ha i åtanke. Ja, och det ska jag ha en, en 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 gradient som heter det ska trycket ska avta när det går uppåt, alltså helt enkelt längst ner vid ankeln och ett tryck som släpper upp ju högre upp på foten det går. Minst 18 mm kvicksilver i tryck. Varför man nu mäter det så, men det ska vara nere vid ankeln. Ja precis. Det finns ju lite olika varumärken här. Gokko, Medisox, Sweden Supporters har denna klassen. Vi går in på nästa. Avsnitt 45, Löpekonomi. Ja, ah, vad passande! Ungefär lika viktigt som syreupptag, kanske till och med lite viktigare vid distanser för maraton och uppåt. Mm. Kan stå för upp mot 30% av resultatet om det är två personer men som har samma syreupptag. Precis. Och vad det här handlar mycket om det är elastisk energi. Att vi, använder, vi lagrar upp mycket energi i våra senor och ligament. Och här har vi en stor del utav vad, vad, vad är det är som ger löpekonomi. Hur du landar på foten har kanske mindre betydelse än vad du tror om du inte är klumpfot. <går> Områden som påverkar vår löpekonomi då? Då har vi tre punkter. Det är inbromsning och frånskjut vertikal oscillering, alltså mycket du skuttar upp och ner. Och lateral och medial rörelse, det vill säga hur mycket du svajar med höften i sidled. Ja. Tips! Fall in i steget, undvik guppande och ha en stabil bål och höft. Men, vad heter det? vår käre Mikael Ekvall sa det väldigt bra. Slappna av när det är runt. Bra där. Vi går in på nästa. 46 Koffein får du in Oh my God! Vi dricker 6 kilo kaffe per person och år i snitt. 3,5 koppar per dag. Ja. Det har varit dopingklassat till och med 2004. Om det var 12 mikrogram koffein per liter urin It doesn't matter. Men det var som du måste dricka så extremt mycket kaffe för att nå de doserna så det blev inte praktiskt relevant att ha en dopingklass på det. Nej det har en halveringstid på ungefär mellan 3 och 6 timmar beroende på hur mycket du eller på, ja, hur snabbt du metaboliserar detta. Det finns en vikt, en vikt att underhållsdosera under tiden men framförallt ta en dos innan start. Då har det som mest betydelse. Det i blodet inom 40 80 minuter men det börjar synas i blodet redan efter 10 minuter. Mm. Vilket också är bra och det blockar bort vår trötthet. Ja men glöm inte det här är inte energi utan det här sparkar på kroppen så vi kan frisätta mer av den. Därför är energi i prio, koffein adderar. Vi avslutar och går in på nästa. 47 Undvik överträning Mellan 5 till 64 bland eliten jag Känner någon gång att de är lite övertränade? Jag känner inte övertränad. Hur, känner jag? Hur mår du? Jag känner mig sliten men inte övertränad. Du är perfekt! Du är utbränd. Det är framförallt inom cykel, löp och sim som är vanligaste överträningssporterna. Hashtag triathlon. Ja, alltså hashtag träna väldigt väldigt mycket. Ja. Symptom på detta? Eh, försämrad återhämtning kan ta betydligt mycket längre tid. Du kan vara kroniskt trött. Och du kan ha en us. <laughs> Unexplained Underperformance Syndrome. <laughs> ja, och hur gör man detta? Jag måste ha US. Ja, Mät eh. puls, kolla status, vila puls, upplevd ansträngning. Ha, är du en bitter, trött jäkel som inte får pulsen, vila. Ja, det finns också formulär. POMS eller resto Sport. Två formulär på internet du kan fylla i. Som ger dig en siffra på det. Mm. Och Du blir helt enkelt bättre eller mm. återhämtar dig bättre genom att vila och äta bra med kolråtor och protein. Ja, Ligg på energibalans eller överskott. Precis. Vi går in på nästa. 48. Tillskott för att öka fettoxidation Och vi tar våran kära svarta guldet igen. Koffein! Ja, doser på allt från 2 till 13 mg kilo kroppsvikt ökar fettförbränningen. Ja, egentligen genom att den sparkar på kroppen kan man ju säga. Vi har också grönt, grönt te som är väldigt rikt på polyfenoler. Man har sett att ungefär 900 milligram polyfenoler har ökat fettoxidationen med ungefär 15 procent. Från 0,3 till 0,4 gram per minut. Oh my God! Och sen har vi grönt te-extrakt Ja, det är väl det, ja, det, är det är samma spann där ja. Du ska konsumera det under 5 8 veckor. Ja. Sen har vi också, man kan ta lite l -karantin. Vilket är en, en bärare som flyttar fetter in i mitokondrier. I, troligtvis inte den begränsande men under hög volym så kan ett intag hjälpa till och vara fördelaktigt. 2 till 4 gram per dag. Mm. Vi går in på nästa. Avsnitt 49. Vegan och deras prestationer. Nej, här så är det inte kopplat till en bättre prestation, men inte sämre heller. Man måste bara tänka till och vad ska man tänka till på? Framförallt Omega 3. Att du får i dig fettsyror. I vegetabilier finns det framförallt ALA ALA konverterar bara i 10% till EPA och DHA Det mm. vi vill komma åt, Så det är ganska dålig konverteringsgrad där. Ja, så gå egentligen på alger. Det kostar en bra slant men det finns vegetabiliska alternativ Järn och zink ska du tänka på. Det finns det gott om i nötter och grönbladiga växter så konsumera det. Ja, salt, jod, jodberikat salt och givetvis vitamin D. För i och med att man tar bort animalis då tar man också bort produkter som är berikade. Men det finns i vegetabiliska ja, livsmedel också. Mm. Kreatin slänger vi in som en bubbla här med. För det här 5 gram per dag under grundträningen, styrketräning. Alltså kan det också hjälpa till rätt bra med det hela. Ja, en grym artikel så in och läs den om du är vegan. Avsnitt 50. Lidingö loppet och det är ju snart dags här nu Ja visst. Hur Äm... gör man det här? Ja, Framförallt var förberedd på att det är ett terränglopp. Ish, ett, det är inte ett i alla fall, det inte fjällmara. Men du ska vara lite van vid att springa på den typen av pana. Jag sprungit till tre gånger. och grejen är att alltså, ta det lugnt för att benen kommer att bli mosiga. De mår dåligt, men det grus är rätt gött ändå så ta det till chill så kommer ni lösa det här, så utmärkt. Se till att ha lite lite grepp på skorna i alla fall lite där under. Mm, väl insprungna för att annars får ni skav. Det kan jag säga. Strumpor med skaft är det du för man man få ner skit i skorna. Ja och en klassiker igen. 8 till 10 gram koll och kroppsvikt 2 till 3 dagar innan för att bli full inför start. Frukost 2 till 3 timmar innan, hyfsat lättsmält sådan. Ja, sen har vi en 2 lite bitigt eller en och en halv deciliter då. Spotta inte och hur ska energin under, hur det se ut? 60 till 90 gram korvar per timme fördelat på gel och sportdryck. Ha. En gel var 2013 minut. Lycka till allihopa! Vi går in på nästa. Eh, 51 alkohol och återhämtning. Har du mer än ett dygn på dig så påverkar inte glykogeninlagring jättemycket om du bara har druckit typ 1 till 2 glas rödvin eller någon öl. Nej. Så det kan du vara lite chill med. Mm. Men däremot om du tar alkohol plus mat så har man sett till och med att du fått en ökad glykogeninlagring efter återhämtning jämfört med att bara äta mat. Så det verkar till och med som att den här, och det är väl en isokalorisk kost, men om du bara kör alkohol så får du 17 sämre glykogeninlagring. Alltså det suger. Mm, men däremot kroppen kan arbeta med alkohol och leva på den egentligen. Så det är egentligen därför glykogeninlagring kan öka ja. rent akut. Det, vi säger inte att det är bra men efter återhämtning så är det inte katastrof i alla fall. Nej. Så drar du bara i alkohol efter passet så är det ja, men det är inte dåligt men det är inte bra. Nej. Okej, okay, det är dåligt. Ja, det är ganska <laughs> dåligt för träning, men det är ganska gött. Det finns alkoholfria varianter, bättre. Vi går in på nästa! 52. Frågor och svar. Hur mycket ger ett zon 1-2-pass Ja, det är framförallt väldigt viktigt för volymen. Har du, kan du träna mycket ner i zon 1? Uh, A1 kallar väl skidåkare för, i resten tycker de använder det som zoner. Ja. Uh, kan vi också förklara lite maffeton? Och Det är väl en tredelad träningsmetodik. I del 1 är att du undviker skräpmat. Del 2 är att du kör två veckor låg och sen går du tillbaka till en kolhydratrik träning igen. Och del 3 är att hitta ditt Fatmax och träna majoriteten av träningen i denna Fatmax. Och det verkar ligga runt 65-70% av maxpuls. Jag håller inte med om hans filosofi men där har ni i alla fall. Ja ja men det var ju sen inte jag inte vi... vi skulle förklara den. Ja jag tycker inte om honom. Kan man överdosera <laughs> BCA? Uh, nej. Men det är ingen idé att käka det heller liksom i stora nivåer, men överdosera? Nej. nej, det verkar inte ha något syfte. Vi går in på nästa. Nummer 53. Saltersättning. Ja. Eh, snittvärden i svett har vi pratat om tidigare där. Eh, mm. Du kan förlora så mycket som 5 gram natrium, alltså nämligen 10 gram bordsalt per timme I hård fysisk ansträngning. Och vid alla distanser över två timmar så kan saltersättning då utöver själva kolhydraterna vara en väldigt bra idé att börja fundera på. Ja precis, alltså det finns inte många som lyckas att salta för mycket men det finns en hel del som får i sig för lite salt. Därav saltersättning kan vara utav positiv effekt. Åh oh, vad skönt, det känns som att den här är klar här. Ja, ja, och får du lite för lite salt i dig så ökar ju också risken för kramp. Ja, absolut så Det kan vara en del är multifaktoriellt men eh, brist på salt. Mm -hmm, it's crap. Ja. Gud vad skönt. Det ungefär 10 sekunder nästa så passa på att andas lite angått folk. Ja. Vi går in på... Vi skulle tagit en paus vid 50 vi glömde den. Ja, vi köttar, vi köttar. Det här är skitkul. <laughs> ja, då eh, drar vi igång avsnitt 54 kalla händer så att kyla ner handflatorna i vilan mellan intervaller kan göra att du blockerar bort ganska mycket trötthet. Och du kan pusha hårdare då när det är intensivt och när hjärnan tycker att det här är skitjobbigt. Mm. I varma klimat, kör, nere, kyl ner dig inför start. Ehm, Nedkylning kan öka med din prestation med 5,7% Och under tiden med 9,9% om du lyckas hålla det ja. Praktiskt att hålla i de här produkterna Ja och i praktiken så blir det väl en två flaskor med UC som du haft i frysen under natten Ställ dem på träningen, löpandet, skialeken etc. Grabba tag i dem under vilan Så väldigt spännande för att kunna pressa lite hårdare På ett lite Mer moraliskt bra sätt istället för värktabletter Ja men det här kan jag rekommendera Tycker jag Absolut Håll dock inte i is Kan vara köldskador Ja det blir väldigt för att du inte kan släppa skiten Precis Så står du där och skakar inte intervallen blir utebliven Vi går in på nästa! Avsnitt 55 Alkohol och prestation istället för återhämtning Ja, hos gnagare så verkar det här väldigt tråkigt Man får en sämre nybyggd mitokondrier, kapillärer och sänkt kalcium eh, Kalciumtransport, antar jag det ska stå Ja, jag glömde ett M där det, är okej. det sänker ju musklernas förmåga att spännas helt enkelt Ja, precis och Det är och det och ganska man... lite intag Ja, man sätter redan vid typ 4-5 glas eller ölenheter Ja, men då är gnagarna där Men ta cykel, 3 centiliter vodka, i 15 minuter och sen 60 minuter time trial Not so good! Nej, minskning på 4,1% eller min min sänkning på i snitt 10 watt över den här eh, timmen. Ja precis. Så när det kommer till alkohol och prestation, direkt prestation, är inte speciellt positivt. Mycket värre än vid återhämtning till exempel. Eh, summering är från en review att du sänker din prestation med 11,4% om du tar det ett dygn innan prestation i snitt. Ah, ja, Så drick inte medan, eh, inför prestation. Vi går in på nästa. Nummer 56 andningsmask Det är en sån där du över ansiktet. Det påverkar inte syremättnaden i blodet eller något sånt. Det ska inte likställas med höghöjdsträning whatsoever. Det tränar diafragman. Ja, men det är väldigt sällan som det är våran begränsning. Så det ser coolt ut. Ja, det tränar också som heter metaboreflexen, vilket är någonting som drar blod från andningsmuskulaturen eller flytta blod från andningsmuskulaturen till dina armar och ben istället. Mm. När andningen är ansträngd. Och har vi en starkare eh, diafragma så aktiverar vi inte den här reflexen och mindre blod går ut från andningsmuskulaturen. Aka. Vi kanske kan andas lättare. Det mm, finns en hypotes om det. Ja, så det intressanta är en systematisk review som visar det på en liten prestationshöjning av 0,4%. Um, så visst, det kan vara intressant att träna andningsmusklerna. Uh, men gör inte det på alla kvalitetspass. Gör Nej. inte det. Kortare intervaller framförallt kan du ha lite effekt möjligtvis. Ja. Vi går in på nästa. Nummer 57 luftföroreningar. Ja, här har vi syreupptag. Uh, är det ungefär 2 ml per kilo kroppsvikt och minut lägre i stadsmiljö jämfört med landsbygd. Så har du VO2 max på 65 så har du egentligen 63 då om du kommer in i stad och gör samma test gentemot om du gör det på landsbygden. Det inte så jätte Nej, så ungefär minus 3,5 hos tränade individer och en sänkning på 4,5 hos otränade. Mm. Du får lite fler vita blodkroppar. Ja, 21 procent, vilket tyder på att vi har en ökad mängd inflammationer i kroppen. Mm. Du får också en sänkt mängd röda blodkroppar, minus 7 på dem hos tränade och 5,5 på otränade. Och röda blodkroppar bind eller flytta i vår kyr i blodet. Och vi går in på lite tips. Försök att träna en bit ifrån vältrafikerade vägar och eh, tidigt på morgonen. Bra tips för er som bor i en tät trafikerad stad Sorry om du är morgontrött. Ja, vi går in på nästa. Nummer 58. Här har vi våra kära afrikanska löpare. De 40 snabbaste morgonlöparna genom alla tider är kenyaner eller etiopier. På plats 44 kommer en marockan. Men den är mer än nej en den sjuttionde snabbaste tiden. 78 till ja, och med. 78. Alltså många av de här som har de här första 40, de har ju flera tider som är snabbare än den här rackars det, det, det är afrikanen som dominerar. Men det mm. finns ingen korrelation riktigt här. Nej, men gällande blod, muskelfibersammansättning och allt sånt så har de samma upplägg som eh, vanliga västsvenskar liksom. Eller väst, västeuropéer. Däremot så äter de betydligt mycket mer korrater. Alltså 77% istället gentemot varav 55% här i Sverige. De har i snitt 5% längre ben. Och 14% smalare underben. Mm. Gentemot, gentemot oss västerlänningar. Mm. Och så finns det lite en liten geek i området för några nördar. Men det kan ni läsa mer om i artikeln. Ja, så vi går in på nästa. Vi har 59 då, tips från simcoachen. En intervju med henne. Mm. Tre fokuspass man ska köra. Vilka ska det vara? Ja, CSS. Man tränar på i sin critical Swim Speed, precis under syra. Subtröskelpass. Två, Teknikpass Lite längre än CSS men strax under CSS fart. Det är framförallt fokus på teknik där då. Mm. Och sen har vi den här, nummer tre, Red mist Lägre nivå men lång distans. Alltså jag tänker samla mil och vattenläge mm. i bassängen. Ja, så där är det aldrig några intervall och sånt men det är liksom eh, i praktiska tips gällande simningen undvik ont i axeln. Hur gör man där? Ja man korsar inte ingen mittlinje med kroppen utan man helt enkelt ser till att rotera eh, och eh, hålla dig parallell egentligen. Mm. Um... Så träningstips är hitta din tröskelfart, kör 2 till 3 pass per vecka som nybörjare. Ska du göra runt timmen på en Ironman krävs det nog fyra pass i alla fall. Oh God damn it! Men vi lämnar simningen och går över på Nummer 60 gener. Det här är lite nördigt, men oh. det finns två stycken nördiga gener ACTN3 och ACE genen. De finns i olika alleler, olika varianter ACTM uh, finns i R och X-adelen är Har en stark korrelation till uthållighetsprestation. Ja. Det här kommer du aldrig komma ihåg ändå. Så gå in och läs den här artikeln. För ja, den här står alla ledernas ja. korrelationer till Fannas moster. Ja, för er som svimmar just nu så kan vi säga att 25 av alla västerlänningar verkar ha en, en genetik optimerad för uthållighetsprestation. Och vi har en jäkla massa gener, över 20 000 som är kartlagda. Um, så uh, två stycken gener behöver, uh, två till tre gener behöver inte visa helhetsbilden men det finns korrelation inte kausala förlopp. Och vill du göra snabbt genetiskt test, gör ett upphopp och se hur högt du kommer. Kommer du högt så är du nog genetiskt lagd att vara explosiv. Tom är ju mer genetiskt lagd för att vara explosiv för du når ju taket här, ju inte jag. Nej, just det. Det är väldigt kul faktiskt. Du kan typ ta handflatan. Det är ett bra test. Vi går in på nummer Avsnitt 61 Körsbär och återhämtning. Ja, och varför just körsbär och när? Man, jo, man intar de här efter träningspass för snabbare återhämtning. Det är, det, man, det är då man återhämtar sig. Och de här är rika på någonting som är en polyfinal antocyanin. Åh, ja. oh, så vackert. Det finns många antocyaniner i alla möjliga olika, men framförallt frukter. Och hur gör man? Ja, det är fem dagar inför och två dagar efter. Har visat sig en halvering av inflammationen efter ett maraton. Så att en 10 dagars laddning kan också köra. Där körde du ett halvt gram körsbärspulver per dag hos motionärer. Gav dem 13 procent ökad prestation. Okej, 10 minuter på en halvmara. Så det verkar ju vidga lite blodkärl, det verkar kunna ha den effekten både prestationsmässigt och återhämtningsmässigt. Ja. Och de hade då 47 procent sänkta nivåer av inflammationsmarkörer. Så ungefär som i första studien. Så det här verkar vara spännande för återhämtning, så kan du, har du svårt att återhämta dig? Körsbär kan vara en artikel du ska återvända till. Vi går in på nästa. Avsnitt 62, menstruation och prestation. Mm. Eh, temperaturreglering och vätskebalans i kroppen skiftar under menstruationscykeln. Eh, vi har en follikelfas och en lutealfas Nej, sex och samlevnad här nu. Ja, visst. Och det delas av en ägglossning i mitten. Eh, så sista veckan inför ägglossningen, då är det då du har som bäst kohydratoxidation och glukosupptag. Så här bör du vara effektivast på race tävlingsspecifika pass och intervaller. Det finns ingen o... forskning på fettet hur det justeras under tiden, men kodrotten har vi koll på i alla fall. Mm. Det är positivt att försöka få i sig lite extra järn under menstruationen. Framförallt allt hemjärn eller hemjärn från animalier och C-vitamin är awesome. Har högre upptag. Direkt efter ägglossningen bör det vara som mest optimalt att vara uthållighetsidrottare, alltså springa långt. Mm. Inget undersökt men det behöver vara en skitspot där. Mm. Och vi, vår kroppstemperatur förändras något. Men vi är inne på nästa avsnitt, så vi avrundar. Nummer 63 Metabol flexibilitet D1 del 1 eh, Glykoen begränsad energideserv Fettsyror har vi skjut mycket av. Ja Ehm, ju högre puls, ju mer kolhydratförbränning och vice versa ehm, Därav vill vi vara duktiga på att använda fett i låg intensitet och vi vill vara grymma på att använda kolhydrater i en hög intensitet Och vart ligger våran max? Tommy? Runt 70% av maxpuls Den kan tränas uppåt, den, följer, den går uppåt om vi tränar mycket där men eh, Runt 70% av maxpuls Ja, och så tränar man helt enkelt över 70% av maxpuls Då vill man också vara bra på att arbeta med kolhydrater Och ja. det är vi när vi springer maraton Var på en hög metabolism här är intressant Ironman, bra fettförbränning är positivt. Ja, och hur kan man då använda metabolflexibilitet i ett praktiskt approach? Och det finns ju antingen kör du någon form utav lågkolorad kost som lär kroppen att använda fett som bränsle men inte specifikt för tävling men det är, kroppen blir bättre på att använda bränsle som eller fett som bränsle. Och vi går in på nästa avsnitt. metabolflexibilitet nummer 64. två. 64! Det tar ungefär 5 7 dagar att ställa om kroppen till att bli bättre på att förbränna fett. Yep. Ingen ingen presterar bättre bara på låg kost om inte durationen är väldigt lång och ingen energi finns att tillgå under loppet, till exempel Sverige -trampet. Ja exakt. Eller om du kör något typ 200 majs lopp eller någonting, då är det nog förmodligen de som har bra fettförbränning de som vinner. Jo, men samtidigt så är det så att om det finns stationer. Nej, men alltså nu var ju det att det inte finns energi på plats där då. Då, då bör du ha detta. Ja, precis. Vissa individer verkar prestera bättre på låg kost än en hög kost och vice versa. Ja. Däremot en minoritet. Finns det finns lite olika sätt att arbeta med detta. Sleep low, lugna morgonpass, dubbla pass och periodisera intaget. Um, så för att lära dig mer om etablerad flexibilitet, gå in i de här två artiklarna. Här har vi massvis med praktiska tips. Här hey, kan det gå crazy. Ha, här har jag också släpat bort en artikel! Ja <laughs> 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 oh, vad skönt, vi tar en minut här igen då. Ja. Ja, så nu, nu får ni har vi... läsa punkt 65 här då, topp 10 artiklar från 2016. Ja Um, vet du ja. vad Tommy, du kan öppna upp den på en till flik här. Du har 45 sekunder på att öppna upp den också. Det är jätteroligt. Nej, nej vi, vi hittade inte den förra förresten. Nej just det ja. Ah, vet det vad, var nummer 19 va? Ah, då letar vi upp den här 65an. Hur fan kan man tappa bort ett avsnitt? Alltså har man det... 100 avsnitt tycker man man kan göra det. Jag har, ett, jag har ett jobb liksom. <laughs> you had one job. Ja, <laughs> <laughs> ah, alltså det här är magiskt. Så, alltså ni, fan ni är grymma alltså, som inte har loggat ur den. Eller jag har för ingen aning. Det är jag jag som har. det kanske de har. Vi är väldigt narcissistiska jag pratar för oss själva. Det, det. det här 19, det har ju försvunnit. Det var rätt bra med en liten paus här. Vi har 15 sekunder sen måste vi dra igång. Nej, det är där i den. Fast det är mer under Vasaloppet. Under vi hade Vasaloppet. bara Vasacoachen. Ah ja, under är ungefär. Som det. Alltså, det är drick massa energi, det är viktigt. Ja, drick, drick energi och vatten. Ja, vi går in på avsnitt 66. Saffran och lite styrketräning här då. Ja. 300 mg saffran per dag i 10 dagar har gett 6 till 10% mer kraft i benpress och 12% snabbare reaktionstid. Awesome! Men? Det var en liten halvtveksam studie. Det är förvisso bara två studier. Men de hade ingen tillvänning av övningarna inför vilket man ska vara skeptisk till. Och de som utvecklade lägst kraft inför testerna de hade också Störst muskelbukar. Ja. Och de, borde ha varit, de borde ha utvecklat mer kraft. Så att ja. det inte skulle funnits en sån här skillnad egentligen. Ja, så vi tog egentligen upp den här studien för att visa att eh, om en studie visat positivt så måste man kolla på metoden och ifrågasätta Är det här En bra metodik på det här? Och det var här... ju randomiserat folket men jag är ju tveksam till att det var Kanske slumpen som gjorde det men jag är tveksam. Mm. Däremot under julen Dunka saffran, så varför, varför inte? Det är kanske är positivt? Ja, har du lite saffran som håller på att bli dåligt och gammal så mm. käkas 3 gram under julen. Ja visst. Det är väldigt gott i alla fall. Vi går in på nästa. 67. Vad krävs för att bli elit? Högt syreupptag. Oj oj oj, det vill vi ha. Ja, för triatleter för så har studien att det ska vara upp mot 50 ml specifikt under simningen. Upp mot 60 ml på cykeln och upp mot 85 ml för Tre, ja, det borde vara för löpet där då, för 3 atleter. Ja, det är oftast i löpningen man får ut som mest. Ja, som och mest det är svärde. mycket genetik som vi har variationer i syrupptag. Men det är ju inte det helt avgörande för prestation, men viktigt däremot. Det har vi muskelfibersammansättning, syreupptag. Syrupptag plus löpekonomi kan svara för 92 av variationerna inom elitidrottare. Ja, helt enkelt väldigt, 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 väldigt viktigt. De tio bästa maratonlöparna har sämre ekonomi än de platt på plats 11 till 20 Men de har ett syrupptag som är ännu högre så att de vinner ändå. Ja, så helt enkelt upp med din syrupptag, byt föräldrar, ha en låg kropp, söt procent. Vi går in på nästa avsnitt. Nummer 68 Världslöpare, hur tränar de? Ja, och surprise! Nummer 1. De kör hög veckovolym. Ja, och då en väldigt stor andel i zon 1. Ja, de hade 75% zon 1 och 15% så de har 75-15 regeln. Ja, men däremot zon 3 laktatröskel och där i krokarna. Så då har de helt enkelt alltså... Eh, zon 1 eh, för dem 135-145 i snittpuls med en maxpuls av 190. Ja. De kör i snitt två pass per vecka med låga korvar på, Två stycken train varje vecka och det var alltid morgonlöp med kaffe innan frukost. Ja. Och cirka 12 till 13 träningspass totalt och en veckovolym av runda slängar upp mot 20 mil. Ja, 2 till 3 veckor inför tävling sänker de volymen till 50% Men behåller antalet pass och intensiteten i dem. De drar man ner på tiden helt enkelt. Ja, och Alla pass över 17 minuter in, eh, intar kol och väska enligt en tävlingsplan när det väl börjar närma sig. Vi går in på nästa! Avsnitt 69, vad är glykogen? Ja, en stärkelse, en kraftigt grenad stärkelse som ligger lagrad i vår muskulatur Varje kilo muskelmassa har 15 gram glykogen, en polysackarid ja, Så vi, totalt sett har vi väl mellan 300 och 400 gram i musklerna och runt 100 gram i levern då Vart ja. finns dessa i muskeln? På tre ställen i muskeln. Vi är subsarkolemalt, intermyofibrilt och intramyofibrilt. Väldigt intressant och det töms först ut. Äh, Intra töms först och utgör cirka 10%. Uh, och det är bara detta som kan tömmas helt och sen flyttas detta omkring i de här olika ställena kan man säga och fördelas. Ja. Så vi kan, vi kan aldrig tömma en muskel helt. Då hade, det varit, då hade den ju låst sig och vi hade inte fått igång den igen. Nej. Så det tar runt 48 timmar att återfylla glykogendepåerna om och har tömt i fullständigt. Mm, precis. Och det här med att tömma kan vi ta långt tid att återhämta sig ordentligt, så undvik det. Vi går in på nästa. Avsnitt 70. Eh, extra saltintag och prestation. Det här var intressant. 1 eh, gram extra salt per timme, alltså ungefär 500 milligram natrium. Körde de på en halv Ironman i Spanien. Eh, och folk som då kör, tidigare körde en halv IM på 5 timmar så hade vi, det var deltagarna då. Och de som fick saltet körde på 5.07 De som inte fick salt körde på 5.33 Alltså en gigantisk stor skillnad på hela 26 minuter och det var enda skillnaden var det här 1 gram salt i timman. Mm, Så salt uppenbarligen, alltså Lite extra salt är väl en bra rekommendation än en gång Ja det verkar väldigt spännande och, det, och än så länge så finns det inte någon negativ bit att Inta för mycket om inte man riktigt överdriver Men det här ger ju en från en bra från en bra Sportdryck med 40 mm så kan det här ge ungefär upp mot 80 då mm. um, Eller 60 till 80 så att det är inga jättedoser ändå Men vi går in på nästa avsnitt som är en riktigt gammalt avsnitt Nummer 71 mm. Prestera mera som en hundraåring Robert Marsland hette han. Eh, hans mål är att cykla så långt han kan på en timme och hans rekord är 27 mil, alltså snittfart på 27 km i timmen. Gjorde han som 103 åring. Jajamän, det är helt galet. Han cyklar i snitt 500 mil per år och han kör 80-20. 80, ja. 80 lågintensivt och han mäter med RP. Alltså RP är en sån belastningsskala mellan 6 och 20. Där 12 var det han kör på och det är typ lätt ansträngande. Ja och 20% är på 15 eller över helt enkelt. Tröskel, tävlingsfart, intervall och så vidare. Han har en vilopuls på 63. Ja, 137 i maxpuls. Han har ett VO2 max som är helt massivt på 31 till 35. <laughs> att 35 ja, men han tar inga receptbelagda med mediciner och jag vill att han ska vara min släkting för då kan jag hålla på med det här hur många år som helst. Men vi går in på nästa avsnitt, eller hur? Avsnitt 72 Viktnedgång del 1 av 2 Viktnedgång i teorin är i grunden, alltså i praktiken med Det är negativ energibalans Du bajsar mer än du äter Oj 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 Nu var han hård Ja du okej, okay. du förbrukar mer än vad du äter Det var fint Lägre kroppsvikt innebär mindre se för flytta framåt i samma hastighet Förutsatt att alla andra parametrar är identiska Man gör nämligen åt med en kalori per kilo kroppsvikt och kilometer vid löpning Att vara lätt är positivt Ja ett kilo fett innehåller ungefär mellan 7,5 till 7800 kalorier, så det är detta underskott vi måste ha innan det här kilot har försvunnit. Ja. Kroppen slösar lite mer fett när det finns. Så I studier på folk som haft BMI över 28 så har det till och med räckt med ett underskott på 5000 kalorier för att tappa ett kilo kroppsfett. Men efter fyra veckor i den här studien då så krävdes det 7800 kalorier för samma personer att tappa ett kilo fett. Mm. Så ska man tappa fett, var långsiktig, strategisk och försiktig. Vi går in på nästa. Avsnitt 73 Gelatin plus C-vitamin för lite senhälsa. Oh my God! Ligament byggs upp av kollagenprotein, framförallt glycinoprolin och prolin och Skit, Skitsamma vad de heter. Det är i alla fall protein. Och med C vitamin så har det visat sig att syntetisering, alltså nybildandet, blir effektivare. C vitamin är inte positivt för adaptionen, men när man skadar så skiter man i vilket. Då är det viktigt att ta det. Kan det vara bra att ta C vitamin? Hur gör man? Så rekommendationen är från en studie då 15 gram gelatin plus 250 milligram C vitamin varje dag. De testar också 5 gram gelatin, men det gav inte mer än placebo. Men någonstans vid 15 gram gelatin plus 250 milligram C vitamin per dag så händer det en hel del. Det är till och med dubblade återhämtningen av senorna. Ja precis. Så eh, ta lite gelatin, ta lite C vitamin och skutta lite tre gånger i veckan. Eh, inte varje dag, tre gånger i veckan, tre gånger under de här dagarna. Vi går in på nästa. En? Nummer 74. Facebook Live. Vår första frågestund här då. Ja. Uh, nu ska vi se här, 90% puls vid intervaller, men vilken pulszon ska man ha då vid 8-16 minuters intervaller? Om man ska ha 90% vid 4x4 -4 minuter? Ja, alltså när man har 4x4 så kommer man upp till ungefär 95% Och vid 16 minuter kan man prata om att du kommer kanske upp till 87-88 Men det här är väldigt, alltså pulsen är, laggar väldigt, väldigt mycket, så testa fram men 90 är en bra grundregel för att nå till tröskel eller lite däröver. 16 minuter är på tröskel i slopishlo. Mm. De tävlingsförberedande blocket inför racesäsongen. Hur långt ska det vara? Ja, ungefär 8 veckor om det är maraton eller vad ska jag Om så är maraton <laughs> eller över. Um, och det här beror väldigt mycket på. Och jag ser att vi måste brunna av till viktnedgång två. 75. Viktnedgång del två av två. Eh, praktiska tips här då. Hur ska vi göra? Ja, protein två gram per kilo kroppsvikt och kvalitetskosten lagad mat får du in Ja, mat med låg energidensitet, mycket rotfrukter och grönsaker. Och potatis. Ja Koksodan. visst. Jo. Eh, regelbundna ett måltidsfönster liksom ät, eh, två, 2, 3, 4, 5 gånger per dag men äter vid samma tid varje dag eller varje gång och 20 till 30 gram högvärdigt protein per måltid. En frukt om dagen gör dig glad. Fet fisk två gånger i veckan. Vatten, light framför energigivande drycker till mat och mellan måltider. Och så ger du fan i och köper köpa massa skräp, mat och godis och skit och ja, ha det hemma. Ja, shoppa inte när du är hungrig och undvik sambosar. Ja. ja. Delmål är alltså, vikten. Varför drar du in sambosar i allting? Nej men alltså de drar ner en i skiten. Jaha, du, du, du måste ta ett samtal med Cissi om det där. Ja, hon är fantastisk den kvinnan. Men vi går in på nästa och vad är det Tommy? Nummer 76. Den optimala sportdrycken. Ja, byter ner till enkla sockerarter, framförallt glukos och fruktos och de har lite olika transportörer i tarmenvrånet. Vad heter de Tommy? De heter Glut 5 eller SGLT1, Sodium Glucose Dependent Transporter 1. Och det kommer ni gärna komma ihåg. Men däremot, man ska ta 90 gram i timmen. Och framförallt som en liten lägsta nivå och förhållandet mellan glukos och fruktos verkar vara 1 till 0,8 så en del glukos, en deciliter glukos och 0,8 deciliter fruktos ja. och så slår man ihop de här. Där har du en ratio på 1 till 0,8 ja, och då vill vi att glukosen gärna ska vara en stärkelse, till exempel maltodexin som verkar vara väl så optimalt. Mm, bryts ner mycket fortare än vad det är rent strösocker. Ja, så att det här då så på maltodexin så oxiderar vi 65 till 90 och fruktos 40 till 65 så därför kan inte fruktos vara i majoritet. Nej en bra sportdryck presterar du bättre på. Vi går in på nästa! Nummer 77, intervju med Elof Olsson, den här grymma ultralöpare som nu tog hem rekordet på... Inte rekordet, men han vann ju ultrabasen. Ja, han är bra på att dricka sportdryck på prestation, det kan jag säga. Han var för detta en slopestyle extremskidåkare, men kraschade under knät, för det är knät i en olycka. Så fem operationer, två senare, så ja, han började springa i rehaben och sen fastnade han. Ja. Han bor i Gävle eller kan från från nej, han bor i Ockelbo och jobbar i Gävle tror jag det. Ja, han sa i podden att han bor i Gävle. Han är en konstig människa. Ja, han väger runt 60 62 pannes Ligger på träningsvolym på cirka i snitt 16 mil per vecka. Eh, vissa perioder upp mot 20 22 mil i veckan och han har haft till och med 37 mila veckor på mm. träningsläger. Vi måste prata lite personbästa. 16 10 på 5 km var han på 10 km? 33 31 halvmånad på 1 14. Ja, och maraton 2.33. Så han har sitt, sitt bästa halvmara har han på samma som han hade bästa mara på. Så han är väldigt jämn i farten. Elow är en kunglig människa som gillar att springa långt. Vi går in på... 78! Facebook Live! Frågestund nummer 2. Energikalkylatorn. Finns det underlag för medelvatt istället för sträcka för cyklister? Tyvärr. Men det kommer. Nej. Det går ju att kalkylera av kalorier till joule per sekund och sen få watt där då. Vi har skrivit en eh, liten notis om det någonstans. I energikalkylatoravsnittet kanske. Ja, det kommer komma massvis med spännande grejer för energikalkylatorn och den kommer utvärderas när forskningen blir bättre och Erik får tummen och stjärten. Ja. <laughs> Periodiserad nutrition, hur ska detta se ut? Ja, lunga man pass på morgonen men inte varje dag. Vad som sagt, det är positivt med ökad signalering men se helhetsbilden vad du ska vara bra på. Ja. Halv eh, procent av elitlöparens träning är tömt tillstånd men de ska ändå köras. Varför ska vi så där? Ja, Alltså det är helt enkelt att eh, en ah, låg det. volym kan köras på, på det här energitomma sättet. Men det viktigaste är kontinuitet. Där har vi det. Och där går vi in på nästa. Fy fan grymma ni som fortsätter att lyssna. Vi går in på nästa. Avsnitt 79. Musik och prestation. Eh, musik i öronen som du tycker om eh, kan hjälpa dig att plocka bort lite registrering från smärtreceptorer. Det vill säga att du kan pusha dig själv hårdare. Eh, så att eh, i 4 gånger 30 sekunders Wingate-tester, så har de kört med musik som man tycker om eller inte. Och i snitt så presterar du med musik 10 watt högre på första intervallen 6 watt högre på andra intervallen 3 watt högre på tredje intervallen och sen samma på fjärde intervallen. Ja, Verkligheten kommer katt, men Bruce Springsteen han hjälper dig i början. Precis, så träningsstimulit var ju högre totalt sett över hela passet mm. för de som hade musik. Men efter en stund så hjälper liksom, det. Hjälpt. Du kan bara plocka bort huvudet så länge. Men det finns en grundregel. Du måste gilla musiken. Japp. Annars precis. är det bara som brus. Så, och har vi också sån här Det var lite kul. Spotify running och sånt. Så kvinnor får effekt av det. Vi män får det inte. Nej, vi är taktlösa. Uh -huh. Och en kvinna. Avsnitt 80. Intervju med Emma Igelström och hennes resa i Sydafrika där. Eller Ironman. Hon körde på 10.11.08, simmade på 52.20, cyklade på 5.18 och sprang in i maran på 3.54. Ja. Eh, rekommendationen från henne var att inte tävla där. Det är varmt, det är dålig asfalt, det finns mycket skarpa svängar, det är mycket gupp, kastvindar, svårt att få en jämn känsla. Nej, det var inte hennes rekommendation, men det lät så. <laughs> Ah, hon, var, hon, var, hon var väldigt nöjd men väldigt trött. Yeah. Så kan man säga. Hon blev väldigt trött muskulärt sett och det ska man också ha med sig utan det var mer en överhettningsfaktor som var den stora bromsen där. Att det, musklerna dog inte ut men huvudet var precis på gränsen. Mm. Så rekommendationen rekommendation är att köra långpass i värme inför eh, att du ska tävla eh, i Afrika. Ja. Hon är färdig med sin elitdel och styrs nu av eh, Funny Feelings. Jaha precis. En riktig får här fluffig människa. Vi går in på Avsnitt 81. Tid på dygnet för maxprestation. När ska du träna vad? Ja, helst mellan 17 och 19. Då verkar vi ha lite mer elastiska blodkärl, varmare kroppar överlag, bättre frisättning av adrenalin som i sin tur skickar på energiomsättningen lite effektivare. Ja, och det har hög intensitet den tiden. Ja, lågintensiv samt fettadaptering på morgonen. Vi verkar vara väldigt, väldigt strykt stryktåliga just då. Mm, vi har ett extra effektivt antioxidantsystem. Så att eh, i sex på morgonen så eh, kan vi ha att eh, forskarna tror att det här melatonin, ett sömnhormon, eh, är starkare på morgonen eller i högre grad och det har en ant antioxiderande effekt. Ja, så eh, är det så att man ska tävla eh, på tävlingssäsongen kan det vara viktigt att köra en del intervaller på morgonen för att helt enkelt hantera eh, oxidativ stress och få en bättre återhämtning. Men överlag annars intervaller på eftermiddagen och lugna pass på morgonen. Ja, Vi går in på nästa. Nummer 82 Facebook Live del 3. Det här kanske var vår sista innan vi la ner skiten. Jag tror det. Ändras energiförbrukningen av puls över given tidsträcka? Nå! No. Nej, bara substratfördelningen justeras. Ja. Intervaller om man kör 4 4 minuter, ska alla gå lika fort? Ja, standardisering får the win. Om du ska kunna se en effektutveckling. Och vad är bäst då i styrka på gymmet här då? Ska man köra 1RM eller 30RM? Ska man köra alltså få repetitioner eller många repetitioner? Ja, hellre få för styrka. Det är det som hjälper dig att lära dig att rekrytera alla muskelfibrer samtidigt. Ja. Hur ska man andas? Andningsmönster ja. Eh, rekommendation är två in, en ut, men eh, tänk, lägg inte fokus på det här. Alltså... Det här löser sig automatiskt liksom. Alltså, mm. ja. Hyperventilera är inget, inget positivt, men annars så kommer du hitta en bra känsla. Det är jag helt säker på. Och kan man fylla på med koffein under aktivitet? Absolut! Gärna 30 till 50 mg per timme. Det är en bra rekommendation. Vi går in på nästa. 83. Koffein går vi in på dag och kloratupptag. Hur kan koffein hjälpa oss att ta upp mer klorater? <gör> Portionera ut koffeinuttaget under tider. Det här har visat ge. Yeah. 23 effektivare glukosupptag ur tarmen. De tillförde 30 gram kolhydrater och 1,4 milligram koffein per timme och det går då 30%, 23% procent högre upptag. Mm. Um. Och så en annan studie med 10 milligram koffein per kroppsvikt och där fick de upp 26% högre kolhydratupptag vid ett två timmars test. Mm. Så det, på något sätt så har koffein också en påverkan på hur mycket koffein som vi kan ta upp genom termembranet och oxidera och använda som energikälla. Det verkar jävla positivt det Mitt kaffe är kallt och jätteäckligt men jag tog en in bulle innan. Man kanske liksom blandar blanda lite kaffe och sportdryck? Nej det är inte dumt. Är Det kanske därför de har koffein i sportdrycken? Oh my god! Oh. <laughs> nej, nej. Sport plus intern. Mm -hmm. Vi går in på ett annat avsnitt. Nu har vi två sekunder kvar. Andas andas. Nej. Vi har avsnitt 84. Här är intervju med Julia Malmborg. Doktoranden. Hon håller på med ortorexi. Ja, och vad är detta? På, ja, det är ett icke medicinskt tillstånd som innebär att man är väldigt strikt med sin kost. Man delar upp mat i bra och dåliga håll. Det man anser är bra. Vilket påverkar det vardagliga livet helt enkelt. Den sociala samvaron kommer in. Man lägger helt enkelt för mycket fokus på vad man äter. Mm. Ett... Man kanske säger nej till biobesök för man tycker att om oh, godis är inte är bra. Liksom. Precis, precis. Eh, Ökad risk för brister också då om man oftast exkluderar hela grupper av mat. A.k.a. bara eh, bara korater, bara fett eller bara ekologiskt eller bara röda frukter eller vad det än kan vara. Då kan man missa hela grupper av eh, energi. Ja, ortorexi ja, är inte träningsmani. Eh, det har liksom varit med, för, förknippat med det, utan det är helt enkelt förblandat med kost. Men ibland så går de här in i varandra. Som, som tränare har du ett ansvar att hålla koll på det här, ungdomar. Ja, verkligen. Så, men vi går in på nästa! Avsnitt 85, vätskeintag. Uh, ja, vårt vätskeintag i kroppen eller balansen i kroppen var, varierar i regel aldrig mer än procent eller 0,2 över ett dygn. i är en och en halv deciliter vätska upp och ner, utan vi håller det sjukskrikt så. 70 80 av all vatten får vi oss via dryck, 20 30 via kosten och så skapar vi ungefär 2 till 3 deciliter varje dag själva när vi bryter ner fett och protein och lite glukos. Hmm? För varje lite vatten vi förlorar så ökar vår kroppstemperatur med ungefär 0,3 grader Vilket är en effekt på vår... På vår... Blodvolym, eller blodpuls, vår puls Ja, så pulsen går upp i snitt och åtta 8 slag vid en given ansträngning ja, Så det S finns positivt med att helt enkelt hålla en bra vätskebalans när ja. det kommer till presentation Så drick ordentligt minst en liter i timmen eller 0,5 till 0,75 liter per timme är rekommendation. Ja och där går vi in på nästa. Nummer 86. Vindmotstånd och löpning. Du om du draftar med cykel har vi pratat om innan här då så kan du spara så mycket som 20 till 40 där luftmotståndet utgör 80 till 90 av den totala energiförbrukningen. Men vid en löpning så utgör luftmotståndet bara kanske 4 till 8 Men man har sett då att om du ligger bakom en annan löpare så kan du spara någonstans runt 2 till 4 energi. Mm. A.K. vad motsvarar det här nu fart? Jag minns inte riktigt, men det är ungefär 5 till 10 sekunder per kilometer. Så det här med att du har en som drar dig och som lägger om sig 5, 10 sekunder, 10 över din planerade fart. Så kan det kännas lika jobbigt som... Ja. Det skulle vara... Det, det är helt enkelt positivt när du ligger på en gräns om du hittar någon som har en gräns som ligger nära dig. Mm. Strax över, tar rygg. Ja, strax över, tar rygg. Även strax under, tar rygg. För då kan du spara lite grann för att kunna göra en farthöjning ifall det är väldigt Kittlande mål du håller på att springa på. Precis. Vet du vad? Vi går in på nästa! 87 Stockholm Marathon. Ja visst! Eh, ja, det går väl en gång per år. <laughs> ja precis! 2007 var det varmaste året med 27,2 grader. Med andra ord, klimatfrågan är en bogus! Ja. Donald Trump har rätt! Och regn verkar påverka kvinnor mer negativt än män om det regnar på loppet. Kan vara bra att veta. Inför det här så ska du som alltid att ladda 8 till 10 gram korrelater per kilo kroppsvikt i 2 till 3 dagar och du intar 90 gram koroater per timma från start. Ja, yeah. och då med en komposition av glukos och fruktos. 2 till 1 eller 1 till 1 till verkar vara lite mer opti. Och så har vi då 6 till 8 deciliter vatten totalt sett. Mm. Ett tips kan ju vara en flaska sportdryck per timme och en gel med koffein per timme. Så mm. får du också 30 mg koffein varje timme. Mm. Håll det väldigt strategiskt och arbeta fram ditt sätt. Mycket vätska på stationerna. Man vill inte bära sånt här. Vi går in på nästa. 88, drafting vid simning. Finns detta och hur löser man det? Ja, man ligger ungefär 15 cm bakom framförvarande fötter. ett opti-avstånd. Det minskar draget med 8-9% och ger en prestationsförbättring på 3,5 och idag ser vädret lite molnigt ut. <laughs> Precis det <laughs> jag tänkte <på. laughs> det Avståndet gäller mellan händer i utsträckt läge och fötterna. Ja, Så du ska vara 50 cm från att kunna kittla människan framför på, i fotsulan? Ja. Så skippar du en skrynklig silikonmössa och sätter studier att det ökar din drag Alltså turbulensen med 4,4% Så en mössa också bra mm. Våtdräkter minskar motståndet med cirka 14% Vid mm. en 20 tempo och, och Ja det är väl i princip det. Är du kaxig så lägg det parallellt Då ökar motståndet 8% Ja så att det är lite jobbigt att simma om. Så ska du simma om någon gör det fort. Ja och med det så snabbar vi oss in i nästa Avsnitt 89 Energi och vätskeplanering i praktiken Så ska du springa 5 km Då räcker det fint med bikarbonat 0,3 gram per kilo och dag i 3 dagar Samt 3 6 milligram koffein per kilo kroppsvikt en halvtimme innan start ja, Vi kör 10 km kring tröskel eller subtröskel Koffein är ASUM awesome. nitrat inför start Um, och um, ja precis. Jag tror nästan jag försöker bara summera lite ja. snabbt här. Vi går in på halvmaran. Där har vi kardioatladdning. Börjar bli viktigt här då. 8 till mm. 10 gram per kroppsvikt och 60 till 90 gram kardioater per timme och en halv, halv liter vatten. Ja, och det här går in i maraton. Men här kan vi även addera lite mer eh, nitrat, svartvinbärspulver, omega-3 och kakao. Och vid distanser så eh, kör hela kitet Ja precis nu är det bara att dunka på med energi och lycka till för det är det blåsan kommer att vara jobbigare. Ja och tänk på vätskintaget. då. Ja, vi går in på nästa. Nummer 90 munskölj. Så prestationer upp till en timme så kan munskölj fungera precis lika bra som intag av sportdryck, vilket kan vara bra om du har magproblem etc. Så kan du kan ändå skölja munnen. Mm. Kroppen är jävligt smart eller hjärnan för sötningsmedel fungerar inte eller bara vatten. Det ger faktiskt ingen effekt. Och hur ska man skölja? Eh, ungefär 5 10 sekunder eh, Har man kört i studier då. Så man tar det i munnen, gurglar runt i 5 10 sekunder och så gör du detta Mellan 4 och 12 mm. gånger i timmen så det är antingen En gång i kvarten eller en gång var femte minut. I ja, väldigt mm. mycket på hur, hur praktiskt det är helt enkelt då. Eh, och det ger en prestationsförbättring. Allt mellan 1 till 11 Det beror ju på hur länge man håller på. givetvis. Det här är positivt om magen är en bråkrakare vid intensiva eh, aktiviteter så skölj munnen om det är så. Annars skulle jag argumentera för att svälja ändå. Ja, jag sköljer ju bara för att om, om magen problem har krånglar. Ja, så vi går in på nästa. Nummer 91. Vad ska du äta inför tävling? Eh, om det här gäller GI i sista måltiden verkar inte ha någon effekt eller någon påverkan om det är högt eller lågt GI. Alltså det fanns en trend att det var bättre med låg GI frukost eh, om deltagarna inte intog energi under passet. Mm. Det betyder ju att energin följer med längre in i passet. Precis. Prio behöver i alla fall vara att uppreglera glykogen-depåerna i grad som är möjligt under aktivitet. Alltså helt enkelt eh, var full inför start men att inta energi under aktivitet är viktigare än vad du äter inför. Ja, Och tävlar du i en idrott det är svårt att få tag på energi under aktiviteten så kan det vara betydelse att lägga extra vikt I måltiden inför. Mm. Uh, lite praktiska tips um, Inte Inta måltid energi 90 minuter innan din presentation Energi, mängd energi verkar inte ha någon större betydelse utan se till att det är en liten mängd mm. Inte energi med lågt GI och inte energi så sent som 15 minuter innan aktivitet Ja Sen, lycka till gott folk För vi går in på nästa Avsnitt 92, pre-cooling uh, Det här är ju då att du dricker en ice slush, en riktigt iskall en, Någonting som är typ minus en till max På 3 grader varmt eller kallt och dricker det ungefär 15 till 45 minuter innan start. Det ska drickas upp inom 5-10 minuter. Och det hjälper då till att buffra lite temperatur, alltså det kyler ner kroppen inifrån. Mm. Och Det här är väldigt bra oavsett hur vältränad du är. Vältränade människor verkar till och med ha en bättre effekt av det än människor med lite lägre VO2-max. Men det är framförallt vid höga temperaturer som det här har. Och stackmolnen som vi upplever just nu. <laughs> ja, bara vid temperaturer över 26 grader där i snitt är 6,6% och så fort temperaturen är närmare 20, menar 18 och 26 så är det bara 1 1,4 bättre så är det varmt till exempel Sydafrika eller tuffa tuffa äventyr. Då funkar precooling och framförallt under aktivitet skulle jag säga. Vi går in på nästa avsnitt. 93 tatuering och idrottsprestation. Så 40 av alla människor mellan 26 och 40 år verkar vara gaddade någonstans. Och i en studie då, den första här, tar det för vad det är, så har man sett att det är en lägre svettkapacitet lokalt där tatueringen sitter. Ungefär 50% lägre svettvolymen genom det gaddade området gentemot yep. vanlig hud. Och 62% av natrium i svettet genom tatueringen, eh, nej då har 62% upptag av natriumet genom svettet genom tatueringen, alltså sämre reabsorbering. Mm. Men återigen ta studien för vad den, är. den här gjorde vi för att den är väldigt kul. Vi ville hacka på Tommys så att han är lång, långsam. Ja, jag har någonting <laughs> att skylla på. Ja, nej, men, det, men i och det... med att du har mer natrium i svetten som har kommit ut genom tatueringen så tyder på att kroppen någonting, inte tillbaka där. Någonting påverkar helt klart, eller och hur? Och svettkörtlar och bläcket från gavningen sitter båda i läderhuden. 3-5 mm under så att de delar utrymme. Ja. Så! Vi går in på nästa. Avsnitt 94, lite vanliga frågor då igen. Eh, hur undviker du illamående efter ett långpass Simon? Ja, stegrad träning, längd på långpassen steg för steg och ha energi under passet. Det här är en sån vanlig fråga. Och där brukar jag gå in säga. Vad är cost-ratio-benefit genom att försöka köra helt energitom och vätsketom? Ehm, drick ordentligt, starta utvilad och stoppa in någonting i någonting efter passet så kommer du att må bättre. Mm. Hur länge ska man värma upp? Är nästa fråga. Ja, det verkar som att 10 minuter kan räcka till 15 men jag argumenterar för 20 så du hinner få med lite gubbsvingar och töja och få upp självsäkerheten och <laughs> alla de här mjuka faktorerna. <laughs> Hur ofta ska man byta skor då? Ja, det är ett lite tråkigt svar, men när du känner att de känns slitna och stumma och mindre stabila. Här verkar det finnas mycket som, som, som påverkar. När dina tävlingsskor känns som dina slitna träningsskor? Ja, Lite dövigt kostar i prestation eh, 1,4 skit skitsamma, ni får läsa. Vi går in på nästa Ja, nummer 95 Protein och prestation Här har vi en spännande grej eh, De flesta elitidrottare, elitidrottar överlag når den nedre gränsen på 1,2 gram per kilo kroppsvikt 80% av alla idrottare får i sig den men målet är att sikta mot två kanske till upp till 2,5 gram protein per kilo kroppsvikt mm. Och det här bör inte vara svårt som konditionsidrottare, för man äter mer energi. Äter man bra mat så börjar man närma sig. Och i snitt då 20 till 30 gram fullvärdigt protein varje måltid, gärna utspritt Fyra gånger per dag och så når du detta. Ja, och då ett utav dem ska vara 30 minuter efter avslutat träningspass också, kan du lägga på? Så då blir det ett femte intag där då. Skippa proteinet under träning. Ja för Ingen effekt under liksom. Du behöver inte den energin eller du behöver inte protein där under eh, animalier innehåller allt som oftast, allt som oftast fullvärdigt protein. Eh, kör du vegetabilier så får du kombinera till exempel spannmål med baljväxter för att få en fullvärdig proteinkälla. Ja alternativt protein. och vi går in i kramp igen avsnitt 96 eh, den nya forskningen på kramp här då eh, och då var det de här trpc eh, trp jonkanaler som man sett i alla fall. Varje cell i kroppen har en sån här liten jonkanal. Det finns typ 30 olika varianter av dem. Och de här kanalerna verkar vara med och påverka eller skapa kramp. Och så kan vi då dricka någonting som sätter sig och blockerar en sån här jonkanal. Till exempel Capsaicin som är det heta ämnet i chilipeppar, cayennepeppar etc. Så kan ju den här påverka jonkanalen och vi har sett en effekt på kramp. Mm. Att det ger oss lite mindre då. Och det finns till och med en produkt som heter Hotshot. Som man får googla upp Som var en sån här neurologisk forskare som hade Pusslat fram en sån här Som man kan dricka ungefär en kvart innan Så den kan vi rekommendera om inte så är det värt att testa i alla fall Rekommendera att testa kan jag Ja Ja varför inte? Ja, alltså det... Intressant spännande forskning som är väldigt ny och färsk Vi går in på nästa Nummer 97 Intervju med Erik Holmberg, triatleten En 29-åring enbarnspappa som vi intervjuar nu inför Ironman Kalmar 2017 här han börjar som orienterare som 10 bastare i Uddevalla som han kommer ifrån han bor numera i Jönköping. Om jag inte minns helt fel. Hans lillebrorsa cyklade så att lillebrorsan lurade med han in i cyklingen. Fast han egentligen var orienterare då och gick på orienteringsgymnasiet till och med i Huskvarna. Mm. Han tränar strax under 20 timmar i veckan men i snitt 15 och fokuserar på kvalitet. Han räknar inte timmarna utan ja, men det blir lite grann vad det blir. Så länge som han får in nyckelpassen och det som han har fokus på med hjälp av sin tränare. Linda Lindhart! Ja Han har fokus på att han vill utveckla sin löpning framförallt. Han är nöjd med sim och cykel. Och han har en vatttröskel på 360 watt. Mm. Även om det är skönt uppställt. Ja, det är vidrigt bra. Så vi går in på nästa. Nummer 98, blodgrupper och prestationen. Vi har ju fyra blodgrupper. A, B, AB eller 0. Och så finns det en studie här om Hallmara studie, som visade att de över blodgrupp 0 presterade i snitt 10 bättre än övriga blodgrupper. Vilket är väldigt roligt att titta på. Ja, det är intressant information. 72,2 av elitidrottare inom vattenpolo hade blodgrupp 0. Och utav alla centurianer, folk som blir alltså 100 år eller äldre, så verkar 70 av alla de här ha blodgrupp 0. Mm. Det är en recessiv blodgrupp men ändå en dominerande blodgrupp. Um. Ja alltså i, i, hos svarta människor 49 har 0. Vita 44 och asiater så det är 43 mm. Så att det finns någon form utav styrka i den här blodgruppen. Mm. Den korrelerar också med typ sänkt risk för kardiovaskulära sjukdomar. Vilket jag bara vet om. Jo. Korrelation, inte kausalitet. Nej precis. Och vi går in på... Våran sista här då. nummer, eller avsnitt nummer 99 om foam rolling. Du bör rulla ungefär 30 till 60 sekunder per muskel. Med och vilar 15 till 30 sekunder. Så rullar du 30 vilar du 15. 1 till 2 ratio. Upprepa detta fem gånger per dag i tre dagar. Man ska ha en plan yta på rullen framför en bucklig Då du vill knåda hela fascian och inte lämna massa hålrum Nej. Eh, Resultatet är en lite lägre egenuppskattad eh, Doms träningsverk när man väl har rullat efter ett träningspass. det so the shit! 8 so eh, av 11 studier som kollat på rörelseomfång och foamrolling eller self-mew fascial release eh, visar en ökning på 6,2% eh, Med statisk stretching och upp till 9,1% med stretching plus foam rolling mm. Men det har inte en, en, en effekt på våran prestation Men eh, det verkar i alla fall kunna vara bra kanske för kontinuiteten mm. Så håller den rulla Och där var vi klara med alla de här avsnitten. Det blev totalt 99 90... avsnitt? Ja, Nej 100 98, 97 egentligen Ja just det, vi tappade bort två stycken. Nej, Det är helt <laughs> fantastiskt. Vi kommer ja. inte hitta dem heller Nej jag vet ja, vi... inte Ja. Den ena var ju... Okej, okay, vi skiter i dem. Vi skiter i dem, för jag är ingen aning om vad det kan vara. Men däremot, eh, bra jobbat mannen! Det. Tack detsamma! Ja, och ni som har lyssnat, bra jobbat! Ja, bra jobbat där. Nu har vi, nu har vi summerat hela Pestera Meras livscykel. Ja. Från det att vi satt i Halmstad, åkte runt på ett HL lager och kom på att det här vore en bra idé. Fram ja. till att eh, vi flyttade ett par gånger om och nu hamnat i Göteborg. Ja, precis. Alltså det här är ju... Det här har blivit ett ganska så stort fokus för oss i... Eh, i vårt, I vårt yrke egentligen också, vi driver ju Omara ja. ja och vi startade ju Mara, eller presterade mera lite grann men, Ska vi säga det? det var en liten frustration var det? Ja, faktiskt Det var en frustration att liksom, alltså, fastän, vi, vi kan ju inte skriva hur du nyttjar en produkt utan man måste liksom, för produkten är bara ett verktyg Hur kan vi nå människor? Och så tänkte vi bara så här, vi borde ju ha en blogg Men att sätta en blogg på Omara, det blir inte snyggt Det blir inte snyggt, vi, måste, vi, vi gör det separat och så hörde vi också att podcast, vi lyssnar ju själva på podcast. Ja, visst. Tyckte att podcast är ett utmärkt medie. Du kan åka runt med det göra örat och bara pilla med samtidigt. Ja, Pausa när du vill, plocka fram ett avsnitt som du tycker är intressant. Och där var det så här, men vi får tusan prestera mera med någon heter det, konkret sak en gång i veckan. Det tror vi hade varit positivt. Låt oss testa detta. Så varje tisdag skickar vi ut ett avsnitt och det Ja, det funkar väldigt kul och det ger ja. också oss möjlighet att vi håller oss uppdaterade hela tiden. Det är nästan det viktigaste skulle jag säga. Alltså det är ju oss ett måste. Vi kan aldrig slappna av för var sjunde dag måste vi ha lärt oss någonting nytt eller utbildat folk i saker vi redan vet. Mm. Och vi kan ju avslöja att liksom på sikt, för i framtiden, så kommer Presteramera att utvecklas. Alltså det är vår ambition. Vår ambition är att det kommer att bli Även mer på YouTube. Lite kortare filmer, lite instruktioner. Och ja, Det finns många, mycket planer med Presteramera För att kunna ytterligare nå människor och kunna Göra så att information inte försvinner egentligen. För just nu så har vi 100 avsnitt. Och du måste verkligen... Det är nästan man, var ska man börja? Men att kunna lägga in lite i mer konkretisera nere till ja, olika typer av konditionsidrottare så kan det här bli riktigt konkret och kul. Sätta kategorier på dem ja, och... Precis. Ja, men det, det, finns, det finns mycket kvar att göra för att göra det enkelt för dig som lyssnare och även för nya människor att hitta och direkt se det här jag är intresserad av. Mm. Klicka i det, hitta allting där. Ja, men precis, precis. Och så kommer vi givetvis ta hjälp för till slut så går det inte att skala oss längre. Nej, det är som en lök som börjar komma till centrum. Ja, precis, precis. Så tack så mycket för att du har lyssnat. Sprid podden. Ge dem någon in För det här avsnittet. Om det är någon om man ska ta någonting före smärta. Ja, vi har ju att nu i en timme och 45 minuter snart. Så det här kommer vara den längsta podden någonsin för ja, oss. Så kör du långpass samtidigt nu här så är det bara att köra på. Ja, du är färdig om du har hört det här nu. Ja, du är färdig om du har hört det här nu. Så, ta hand om er. Ha det bäst så hörs vi nästa tisdag igen. I ja, det Vink vink åt folk. Vink vink.